Reality Lab. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Vargtimmen med mig Thomas och med mig Lars. För ganska många avsnitt sen så listade vi 10 anledningar att se alla 10 Halloween-filmer. Och den programformen ska vi damma av lite idag. Eller hur, Lars? Ja, vi ska ange 9 anledningar att se alla 9 delar i A Nightmare on Elm Street-franchisen. Precis som med Halloween så kommer vi ibland få det hett om öronen. Men vi kommer presentera 9 anledningar och sen ett antal bonusanledningar i förekommande fall. Mm. För att vi inte har kunnat bestämma oss. Precis. Konstigt nog så har vi nästan flest anledningar för de sämsta filmerna. Mm. Mm. Hur ser din relation ut kort till de här filmerna? Den relationen är mycket bra. Ja. Jag såg 1:an, 3:an, 5:an när de gick på kanal 5 eller kanal 3. Våren 1995. Mm. Med dig och Staffan. Okay. Tyckte att de var bra, tuffa, otäcka och så vidare. Var inte det precis då man hade börjat inse att ett sätt att gilla skräckfilm var att uppskatta spektakulära mord? Typ? Jo, det tror jag nog man kan säga. Framförallt att skräckfilm också kan vara rolig. Mm. Och nu är inte Freddy Krueger speciellt rolig, men när man är 12 år gammal så är han ju helt jävla hilarious. För jag har, min relation är också att jag minns nästan varenda mord som sker i de här filmerna och att jag fått dem berättade för mig innan jag sett dem. Mm. Så jag kan nästan liksom minnas liksom hur det har berättats för mig. Mm. Säkert av Daniel Garptoft. Ja, tillåt mig rätta dig. Alltså nu bekänner jag verkligen färg här som någon sorts kulturautist. Jag minns var vi stod när vi fick det berättat för oss. Du pratade om 3:an. Nej, men jag pratar om alla filmer. Ja, okej. Okay. Jag kommer ihåg när vi stod i mitten av Röda ringen. Mm. Utanför Junestens nummer 5. Och Peter Ågren berättade om... Samma Peter Ågren som jag berättade om i en mardröm jag haft i drömmaravsnittet. Just det. Nej, men jag minns varenda mord nästan. Alltså i alla filmer har jag fått berätta för mig i olika. Så det är säkert ett tillfälle. Det är ett par 100 stycken. Ja, det är det. Mm. Ja, man kan inte varenda, men det är någon från varje film som bara, just det där gamla klassiska mordet. Mm. Då kanske vi återkommer till också och tar upp. Mm. Det känns aktuellt. Mm. Vi har ju tidigare pratat om framförallt A Nightmare on Elm Street del 1 från 1984 i vårt avsnitt om drömmar just. Men vi kommer inte undan att prata om den igen här idag. Och om jag minns rätt utifrån våra förberedelser så är det din tur att börja fråga mig varför ska man se den här filmen? Mm, ska jag göra det nu eller? Ja. Varför ska man se den här första filmen? Nej, men för att det är och förblir det oöverträffade mönsterexemplet för skräckberättelser som bygger på drömmotivet. Mm. Jag utmanar dig. Kom på en som är ens i närheten. Ja, nu blir jag lite överrumplad här. Och jag försöker minnas vad vi pratade om i drömavsnittet. Ja, men du får ju gå liksom till typ död puls. Det är det näst bästa. Mm. Mm. Först kommer ingenting och sen död puls. Ja, och sen de här flatliners... Ja. Men visst, det kommer liksom inte i närheten. Nej. Vi roade oss med i vårt avsnitt om drömmar att liksom spalta upp på vad sätt A Nightmare on Elm Street liksom, vad den gör med drömmotivet. Alltså alla sätt som drömmen är mönsterbildande för skräckberättelsen som kommer efter den. Mm. Som handlar om drömmar. Och det är liksom 7 stycken punkter eller 7 teser som vi drog där. Jag vet inte, ska vi blåsa igenom dem nu bara för att etablera hur liksom sinnessjukt i framkant den här filmen var. Mm, det kan bara riva av dem. Ja, men vi gör det. Drömmen är surrealistisk och ologisk. Det är ju drömmar, men det är de i den här filmen också. Mm. Drömmen är ett nedstigande i symboliska miljöer. Till exempel då pandrum och källar och sådana saker som vi känner igen från skräckfilmer. Mm. Det där går tillbaka på första punkten också naturligtvis. Mm. Drömmen är farligare än verkligheten. Eftersom drömmen är det andras, det vill säga Freddy Kruegers hemmaplan. Mm. Första gången vi nämner namnet där, ni vet såklart att han är The Boogeyman i de här filmerna. Mm. Mm. Gränsen mellan dröm och verklighet är suddig, vilket skapar väldigt osäkerhet och olust. Mm. Och där briljerar ju Wes Craven i framförallt den första filmen. Mm. Alltså när man ser den första gången och inte vet när folk drömmer och inte vet när de vaknar. Mm. Och vad det innebär att vakna i det där usla huset. Mm. När man drömt om Freddy Krueger.
Det är så jäkla bra. Ja, upprätthållande osäkerhet. Och det, ja, vi fortsätter. Ja, visst. För det femte, lucida drömmar eller klara drömmar finns det som ett motiv, alltså att man kan vilja och göra saker i sömnen som har konkreta konsekvenser. Mm. Och en sak som är så viktig i såna här filmer tycker jag är det här vetenskapliga anslaget. Mm. Att det bara ska få vara med på ett hörn att vetenskapen minsann överrumplar här också. Mm. Men det gillar du nästan i alla typer av skräckfilmer, inte bara när det handlar om drömmar. Nej, absolut inte. Nej, utan alltid. Just det. För det sista, drömmen speglar något personligt. Till exempel rädsla, skuld, personlig historia hos huvudpersonen. Mm. Alla de här sakerna kan tyckas självklara. Nästan om, eller, ja, nästan alla. Men det var ingen förra Wes Craven som faktiskt hade satt det här i omsättning och gjort någonting liksom roligt och medryckande och otäckt. Nej, och det är väl den här, alltså att det faller tillbaka på de här idéerna gör att det har blivit en franchise. Alltså det bygger ju på att det är en fruktansvärt bra idé. Mm. För vi kommer ju märka sen att även om det finns en eller annan anledning att se filmerna så finns det också tusen anledningar till att inte se dem. Mm. Men de tar vi inte i det här avsnittet. Det blir ett väldigt, väldigt långt avsnitt. Mm. Kanske mest handlar om de sena uppföljarna. Och det är så att den kommer 84. Mm. Om vi då spikar 81 som slasherfilmens liksom höjdpunktsår. Det är okontroversiellt. Ja, och så några år till på det och så urvattnas den genren lite grann. Mm. Och det är då den här kommer. Och lyfter in de här idéerna och kan helt plötsligt visa någonting helt annat. Mm. Och någonting som faller mig i smaken då är det här lite surrealistiska inslaget. Alltså man bryter inte mot några regler egentligen. För att det sker i drömmen. Mm. Eller alltså det är att placera det på den arena som gör att det är så fruktansvärt briljant. Jag håller med. Och sen så skulle jag säga också, och det här kan man nästan ta som lite av en bonusanledning då, att den här filmen framförallt, alltså okej, alla Nightmare-filmer från 80-talet, men den här framförallt, det är liksom den bästa nyckeln till VHS-generationens bild av rädsla och ångest. Alltså Freddy Krueger sammanfattar en hel generations rädslor, skulle jag nästan säga, i sin person. Mm. Om man ska överskatta det lite grann. Kan du utbrodera det lite? Ja, men han är pappa till Hannibal, Pinhead, Candyman. Han har fått vältalig snuskummer. Ja. Mm. Han upphäver gränsen mellan fantasi och verklighet. Sömn och vaka. Alltså när man har sett de här filmerna när man var liten. Då var det liksom för första gången alltså konkret otäckt att somna. Mm. Tidigare så har man legat och liksom skruvat på sig för att det är mörkt. Det kanske blåser och regnar ute. Ens föräldrar sover. Allt sånt där bullshit som alla barn är rädda för. Mm. Nu blir det läskigt att somna. Läskigt att släppa taget. Mm. Där har ju Wes Craven någonting... Alltså på oss ur den generationen. Mm, verkligen. Mm. Sen är det som Freddy då. Alltså han är ju läskig på ett lite motsägelsefullt sätt. Som liknar till exempel Pinhead och Hannibal. Alltså han är både charmig och livsfarlig. Mm. Han är både elegant och ful. Mm. Fruktansvärt ful. Både konkret och abstrakt. Mm. Just det. Han är liksom ett hjärnspöke men han kan skada dig. Och han är både myt och historia. Mm. Han lever i ungdomarnas urban legends liknande gemensamma berättelse. Men han har också historisk bakgrund i deras föräldrars illgärningar. Mm. Mm. Och då har man ju broderat ut den här. För jag tror att man kan sammanfatta de motsättningarna som creepiness. Att någonting är creepy. Alltså en ambivalens inför någons hot eller icke-hot. Ja. Är det någonting du har snappat upp? Alltså det påminner mig lite grann om uncanny-begreppet. Ja, men det finns ett sånt begrepp som jag har snappat upp. Ja, ja, okay, jag vet inte mycket. Ja, men det var någon som ju forskade på liksom creepiness som begrepp. Mm. Och vad det då är, men framförallt så är det väl den här ambivalensen inför ett hotsvara eller icke-vara. Okay. Och då tänkte jag på, vad är då det? Jo, men då är det ju alla slasher-mördares masker, till exempel. Mm. För du kan inte läsa av en människans ansiktsuttryck och sådär. Så det, då får man en känsla av creepiness inför det. Mm. Men här har man ju att det är också ett steg till i alla de här sakerna som du precis nämnde. Mm. Nu är det inte bara att det står en idiot där utan ansiktsuttryck, typ Michael Myers från 78. Mm. Nu liksom finns allt detta också som du precis nämnde, vilket jag tycker man har gjort, liksom utvecklat slasher-antagonisten också. Tror du att det ens är någon som inte har sett den här filmen som lyssnar? Jag satt precis och tänkte på det. Ja. Går vi saker och ting i förväg här? Ska vi räkna med att det är 1% av våra lyssnare som inte har sett den här? Mm. Eller som har sett den och glömt den. Eller som är snildementa och liksom... Så kan det vara också. Ja. Äldre generationen. Kan inte du
extremt kort bara berätta vad det handlar om. För det här, den här handlingen som du kommer ta nu, den är ju gällande för resten av kvällen så att säga. Just det. Det var en gång en barnamördande pedofil som hette Freddy Krueger. Han blev inte dömd av rätten för alla de här barnens död han var ansvarig för. Men han blev uppsökt av föräldrarna till de mördade barnen som brände honom inne i hans hem. Många år senare när de här föräldrarna... Alltså det här är lite ologiskt. Ja, men det... Föräldrar, vadå? Alltså föräldrarna hade barn som blev mördade. Föräldrarna har också tonårsbarn. Ja, men det där kan vi koppla tillbaka till i sista filmen. Alltså den remake på 2010. Okej, det ser jag inte fram emot. Nej, men där försöker man ju reda ut det lite grann. Okej. Men du får hoppa luckorna. Alltså, ja, men det finns en ojämnhet där. Men det orkar vi inte gå in på just nu. Vi får se om vi orkar det då. Om en och en halv timme. Hur som helst. Han kommer tillbaka i de här ungdomarnas drömmar då. För att hämnas den här oförrätten i det förflutna. Och han är brännskadad. Mm. Han har hatt. Han har en grön-röd randig tröja. Och han har knivar på sina händer. Om han ska hämnas den här oförrätten som du var inne på, då bör han ju hämnas på föräldrarna egentligen. Det är såklart inte aktuellt i, liksom, när man gör skräckfilm. Nej. Det är ju de som har betett sig sämst. Mm. Han har utsatt barnen redan. Mm. Så han liksom hämnas den vuxna genom att fortsätta sin handling. Mm. Fast så. Det är en värre hämnd att bli av med sitt barn än att bli mördad. Ja, det är sant. Det måste man ändå tänka. Och Freddy Krueger, han är också sadist. Mm. Han vill ju skapa bedrövelse och sorg. Mm. Och komma åt de här föräldrarna på värsta tänkbara sätt. Sant. Mm. Också lite pedofila drag också då. Just det, det finns en sexuell dimension i framförallt den här första filmen. Det får man inte glömma bort. Alltså Freddy samspel med Tina och Heather Langenkamps karaktär, vad heter hon? Nancy. Mm. Det finns ju många grejer där som är lite shady. Mm. Alltså på ett bra sätt. Precis, för det är inte så där superuttalat det här pedofilspåret som vi pratar om. Nej. Utan han har betett sig väldigt illa mot barn. Så jag vet inte exakt vad det går ut på. Men... Murder 20 kids in the neighborhood, säger de ju ordagrant. Ja. Men man förstår ju lite sådär att... Det var för mörkt 1984 för att visa på bio. Men att de lämnade lite öppet känns ändå spännande. Ja, eller om det är vi som har blivit totalt perverterade av alla pedofilskandaler de senaste 20 åren. Så att vi tycker att det måste vara så. Det är så det går till i USA. Mm. Det vet inte. Det är konstigt. Nej, och den här filmen skiljer sig också ganska mycket från övriga som vi kommer till sen. För att den här som vi varit inne på lite grann är otäck på riktigt. Ja. Det här är en riktigt effektiv skräckfilm helt enkelt. Ja. Detta är ju innan Freddy blir kitsch. Mm. Då tänker jag inte minst på den här Tina som du var inne på. För jag såg om den här ganska nyligen och såklart. Och mordet på henne är ju... Ja, men i klass med nästan vilket skräckfilmsmord som helst som är effektivt. Jag reagerar på det nästan på samma sätt som lite otäcka grejer i Exorcisten. Även om det inte är några skräckfilmsmord där på samma sätt med det här brottet mot det naturliga som sker. Mm. Jag tänker på när hon blir uppdragen i taket och sånt där. Mm. Dels det, visst. Men jag tänker med den scenen att den har ju en sorts hysterisk och väldigt utagerad våldsamhet i sig. Som snarare liknar alltså Wes Cravens arbete i Last House on the Left. Så realistiskt och väldigt blodigt och väldigt skränigt våldsinslag. Ja, som känns liksom... lite så här olustigt på ett speciellt sätt. Ja, men just också att ändå finns det här onaturliga att hon dras upp i taket. Man ser inte som gör det. Det blir kanske en krocken där. Mm. Bra. Mm. Är vi övertygade om att vi vet varför man ska se den här filmen? Vi har ju säkert listat fler anledningar under snackets gång också. Mm. Ja, nej, men bättre än så här blir det inte. I fråga om drömmar och så vidare. Nej, och i den här filmserien. Men nu går vi vidare. Nice. Ändå. Undrar du varför man ska se den andra filmen? Alltså, jag vill gärna ha lite bra anledningar så jag kan plåga mig själv i efterhand. För jag tittade på den här första gången för ungefär ett år sedan. Mm. Ett och ett halvt kanske. Det var aldrig aktuellt när jag var liten och sen har det inte blivit av. För att jag har haft på känn att den är väl inte mycket att hänga i gran. Nej. Vad säger du? Varför ska man se den här Freddy's Revenge från 1985? Det ska man faktiskt göra för att det är den
bögigaste skräckfilmer som har gjorts. Kan du stå för det? Jag tror det, alltså jag tänker på liksom om det finns några så här, det är ganska mycket i 80-tals estetik som känns lite så här homo. Mm. Typ Sleepaway Camp och The Burning. Du menar alltså de här, jag vet inte ens vad man ska kalla det modet, men om vi säger amerikansk fotbolljoxen, ja, när de har för små magtröjor, mm, med en stor siffra på, mm, och springer omkring och liksom, ja, men bara tramsar sig på något sätt. Ja, men brottas med varandra så här mycket. Ja. Men grejen med den här filmen som gör att den är bögig också, det är att det sitter ett snille som har skrivit filmen, mm, och har liksom gjort en skräckfilm med den här undertexten. Mm. Jag tror att vi måste reda ut det här lite mer noggrant. Alltså, kan vi ge exempel, förutom att liksom killarna ser ut som någon sorts prostituerade fotbollsspelare. Mm. Vad är det mer som är gay här? Ja, men det är så här små detaljer. Vi ska också säga att folk i produktions under filmens gång, mm, i produktionsteamet, de fattar inte detta. Nej. De tänkte inte att de gjorde en sån här film. Men det satte då den här, han som skrivit manuset och nyssade för sig själv. Men, inte ens han som spelar huvudrollen som var gay. Nej. Alltså skådespelaren är det. Mm. Han fattade inte det. Nej, och då kanske inte han visste att han var gay, eller? Han kommer väl ut senare. Nej, eller så var han svagbegåvad. Ja. Mm. Ja, i alla fall. Men ändå är det så här små saker i så här, han har no girls allowed skylt på dörren till sitt rum, mm, till exempel. Men sen så finns det den här BDSM-grejen också med den här baren och coachen som smiskas ihjäl i duschen. Mm. Alltså, det är så... Ja, det är så liksom det rena Berlin-nivån. Ja. Ja, det är riktiga hårdhomo-grejer. Sen har vi det här guldcitatet också. Och nu kan man nästan dra Mats Strandberg-kortet här. Alltså ifall det är någon som tycker att vi är lite tagga här nu. Raljanta. Så, ja, men precis. Mm. Då drar vi Mats Strandberg-kortet och säger så här. Han tycker också det här. Det är tack vare han som jag också tycker så. Exakt. Jag fattar inte att det här var gay. Eller så. Exakt. Och det är så jävla bra. Ja. Att... ja, nej, men så, så var det nästan. Ja, nej, men när man såg den, ja, mm, och sen att han berättar detta och sen så tar man reda på att han som har skrivit den har gjort en film med den kontexten. Sen så finns det ju en sorts nyckeldialog här. Alltså om man, mm, inte övertygar den så är det ju en ordväxling mellan huvudpersonen och hans kompis. Huvudpersonen säger så här: someone is trying to get inside of me. Mm. Alltså Freddy. Mm. Då svarar hans kompis: and you wanna sleep with me? Ja, exakt. Han ratar sin tjej som ser ut som Meryl Streep för övrigt. Mm. Vi pratar ibland om att skräckfilmsantagonister eller sådär fungerar som metaforer för någonting annat. Mm. Och det kan man ju alltid dra det kortet också. Mm. Men i det här fallet så är det ganska tydligt att Freddy är hans latenta homosexualitet. Alltså han kämpar emot det här andra jaget som ska ta över hans kropp. Mm. Som han liksom, som gör att han blir utanför. Alltså det finns ju någonting sånt också, mm, underbyggt här. Och det här latenta jaget är en pedofil. Ja, det är en fruktansvärt mörk skruv på det här, mm, gay-motivet. Mm. Men det är ändå en anledning till att se den här filmen. Ja, det får man ändå säga. Och den är ju då över 30 år gammal. Så det som kan uppfattas som lite sunkigt, det får man ändå hacka i sig här. En, ja, intressant berättelse att sätta sina queer tender i om man är intresserad av sådant. Mm. Jag skulle kunna komplettera din anledning där med en bonusanledning. Mm. Jag skulle säga så här att om man tänker på vem som spelar huvudrollen och så vidare, så är det den biografiskt intressantaste skräckfilmen den här eran. Om vi säger, om man så tittar på film för att på något vis få en spegling av människan bakom filmen. Mm. Och åter regissören eller huvudpersonen eller vad det kan vara. Så är det här ett ganska kul exempel, lite grann i samma liga som redan nämnda Sleepaway Camp. Liksom, vad kan man dra för slutsatser av den regissörens personlighet och personliga läggning och så vidare av den filmen? Mm. Maniac, en annan sån där 80-tals, alltså en intressant film ifall man vill dra några slutsatser om upphovsmannen, mm, utifrån berättelsen. För inte tala om Hellraiser, mm, en annan mycket homosexuell film. Många sätt. Mm. Det har varit ett kluster med sådana biografiskt intressanta filmer. Ja, precis. Men det är en intressant indelning. Alltså. Mm. Du har skrivit här: minnesvärda mord, smisket i duschen av coachen. Mm. Han blir attackerad av sina egna bollar först och sen så uppbunden i duschen och smiskar på stussen. Det är inte rimligt. Nej, men det är inte superrimligt. Nej. Alltså,
Jag vet inte vad jag ska sätta in här också, för det finns ju en annan kontext där, och det är att man 1984 för ja, relativt lite pengar gör en jävligt lyckad Nightmare on Elm Street film. Mm. Och då kan vi också nämna det här produktionsbolaget då, New Line Cinema, som kallas för The House That Freddy Built. Mm, just det. För där finns producenten Bob Shay bland annat, och han offrar liksom hela sitt, ja, sitt lilla kapital. Sitt Shay bland annat. Ja, Bob Shay. Mm. Nej, men han offrar allting och så tjänar man massa pengar på den här filmen från 4. De cashar in och man stressar fram filmen. Mm. Det är det jag vill ha sagt. Och det är någonting som pågår hela 80-talet. Så. Ja, alltså den här Freddy's Revenge då, som tvåan heter, den kommer 85 redan. Mm. Så det finns någonting i det också att, alltså, vilket jag tycker är väldigt uppfriskande då. Nu gör vi en film till. Alltså det är lite mer LP-släpp eller vad ska jag säga. Mm. Vi bara gör det. Alltså det är viktigt, nu ska vi göra en film till. Men ska vi inte ha någon idé? Nej fan. Fråga han. Kan du skriva något? Nej, han kan ta hans idé som han hade. Alltså det känns som att han bara slänger ihop så här lite folk. Och så blir det världens bögigaste film. Ja. För att någon liksom från... Ja. Men det som jag tycker är intressant här då, om jag lite grann så talar emot det du säger, det är att själva manuset här, det brukar vara manuset som rycker när en film stressas ihop. Mm. Och det kommer vi se här senare exempel från 80-talet. Mm. Men det är ju, alltså manus här är ju filmens starka sida. Alltså alla de här, alltså den här konsekventa gay underströmmen, den är ganska välskriven ändå. Absolut, men jag tror inte, alltså du får tänka på att manusen ryker, ja, men de rykta har ju rökt så att säga. Mm. Så det är ju säkert en massa manus som har kommit in sen, så liksom har plockat upp den här igen. Det är lite stressat. Mm. Alla sitter där och fattar inte att de har blivit böget skräck. Alltså det finns ju någonting stressat. Sen håller jag med dig om att manuset är ju välskrivet och sådär. Mm. Sen så får ni lite kritik från Freddy-fans då, att den bryter ju lite mot reglerna. Mm. Han är liksom, kommer att röra sig lite utanför drömmar och sådär. Men kan man inte se det som en bild för den här killens utkommande då? Att jo, men om man ska dela in den här... Han outar sin inre demon där och alla blir förfärade. Mm. Om vi ska koppla tillbaka till Halloween-franchisen, så är den här tvåan är ju motsvarande trean i Halloween-serien. Mm. Ja, den, just det, kan man säga. Den sticker lite mer än alla andra. Mm. Men inte så mycket som Halloween 3. Nej, absolut inte. Halloween 3 är alltså den här filmen där Michael Myers inte... är med det minsta. Då du säger bra film. Nej, men jag ska bara säga den, för du skojar den. Den är inte så dum. Nej, men den är inte så bra heller. Nej, den är inte jättebra. Jag kommer aldrig i mitt liv se om den, kan jag säga. Fy fan, vilken mardröm att göra det. Men musiken är bra, den kan man lyssna på från gång till annan. Mm. Ska vi lämna Freddy's Revenge från 1985, världens eventuellt bögigaste film? Ja, men det kan man också få säga emot oss om man vill. Om man hittar en bögigare. Ja, ja, ja. Och nu menar vi alltså skräckfilm. Ja, vi vet att det finns annat där ute som kan toppa där. Men det blir ett annat avsnitt så att säga. Mm. Three, four, better lock your door. Du, det kom ju en trea 87 också. Ja. Som heter Dream Warriors. Mm. Varför ska man se den? För att den innehåller seriens mest inspirerande persongalleri. Mm. Och det är ingen superövertygande anledning att se den här filmen. Nej, men samtidigt så är det är väldigt mycket persongallerier i de här filmerna. Alltså jag tycker det är så med många av de här slasher-franchiserna att man förhåller sig till just persongalleriet. För det är liksom, det finns ju de här Fredag 13-filmerna där de lyckas få till de här dåliga skådisarna. Mm. Fast de har en kemi och en dynamik mellan sig och en utstrålning som gör att ja, men det där gillar jag. Mm. Jag köper det persongalleriet. Just det. Det är ganska karaktärsdrivna filmer egentligen. Ja, det är det faktiskt. Ja, just det. Okej, jag tar tillbaka det jag sa tidigare. Och nu har jag tänkt på det här i 30 sekunder sedan jag sa det. Jag tycker man ser den här för att den innehåller seriens mest inspirerande persongalleri. Mm. Låt mig ta några exempel. Alltså, vi har ett antal tuffa tjejer. Mm. Huvudpersonen är tjej, vilket är brukligt. Mm. Bland de bra filmerna i den här serien. Vi har två svarta karaktärer. Och de är inte likadana karaktär, utan det är en som muskulös, burdus, problematisk, plågad kille. Och sen så är det en ganska balanserad och skärpt och empatisk vårdare på det här sjukhuset där filmen utspelar sig. Mm. Det är han som är med i Matrix. Lawrence Fishburne. Just det. Ja. Det är det väl? Ja, absolut. Ja, man tror nog inte att det är sant. Fint. Ja, men så är det. Och sen så har vi även... så vi ser här. Just den här rullstolsbundna killen som fantiserar om att han är The Wizard Master i sina drömmar. Han är härlig. Sen har vi den stumme killen som bara glider omkring.
Tills han får ligga med en av sköterskorna. Som visar sig vara Freddy. Det känns som att jag gled förbi de här tuffa tjejerna lite nonchalant och snabbt. Den ena är ju Patricia Arquette. Det här är hennes debut. Jättebra. För att vara debut i en skräckfilm från 1987. Vi har sett sämre stora skådisar göra debut i de här filmerna faktiskt. Det får man nog säga. Vi nämnde inte ens Johnny Depp i ettan. Just det. Men han är det. Ja. Sen har vi den här härliga kvinnan, vad hon nu heter, som spelar narkoman. Som jag var lite betuttad i när jag var 12. Så jag tyckte att de hårda tjejer var attraktivt. Jag var väldigt tidig med det. Så det är en av de ganska härliga personer här. Och jag vet inte, ska vi kort dra lite grann vad den handlar om? Jag gjorde det senast, du tar den här. Ja, men det här utspelar sig alltså på någon form av institution där alla de här kidsen som Lars har räknat upp har sömnsvårigheter. Är det ju naturligtvis, men jag vet inte om de är där för sina problem i övrigt. Den här tuffa tjejen som du pratade om sist har ju drogproblem till exempel och sådär. Så alla har någon form av problem, så de är inne på den här institutionen och klagar på att de inte vågar sova. Och då kommer ett bekant ansikte dit, nämligen den numera lite mer vuxna Nancy, spelad av Heather Langenkamp igen. Man har gått tillbaks lite till en mer renodlad uppföljare till ettan. Man kan väl säga att det här är den egentliga uppföljaren till ettan. Ja, men det får man säga. Det finns ingenting, inga kopplingar till tvåan alls. Och du var inne på Patricia Arquette, Heather Langenkamp, Lawrence Fishburne har vi nämnt. Musiken är alltså gjord av Angelo Badalamenti. Den är inte svinbra, men ändå han. Alltså kvaliteten höjs ju lite här i med den här filmen. Vadå, från ettan? Ja, det skulle man kunna säga i fråga om som produktionsvärde och musik och skådespelare. Och, alltså budgeten är högre naturligtvis. Men framförallt mot tvåan. Men alltså, jag tänker att det ligger någonting i det här persongalleriet, att det är också lite bättre skådisar. Nej, men det sitter en kvalitetsstämpel över de mesta sakerna i den här filmen, kan du säga. Minnesvärda mord här. Det är en tjej som drömmer om att bli tv-stjärna och sitta hela nätterna och glo på tv ute i rökrummet. Och hon är inte en inspirerande karaktär. Hon är en fruktansvärt deprimerande karaktär snarare. Men det finns någonting i hennes... hon är bra i all sin bedrövlighet. Ja, och det speglar väl någon tafatt drömmare sådär. Eller vad skulle hennes talang vara? Eller var det någon idé om att jag ska bli kändis? Och den typen av svagheter nyper ju Freddy Krueger tag i. Så han blir en tv, vill jag minna. Och tjongar in ett huvud i tv som blir hängande. Och så säger han: "Welcome to primetime, bitch." Och någonstans där kan man säga att Freddy Kruegers karaktär, sådan vi lär oss att motvilligt älska den i ettan, lite grann börjar spåra ur det här komiska, alltså där den här underkokta halvstjärnan Robert Englund får allt mer mandat att liksom hitta på sina egna repliker. Till exempel den här "Welcome to Primetime, bitch", så är inspiration nu är det, omsätt. För nu är det ju standard från med här då att han ska säga en kitschig kommentar. Ja, men det är som tagline, sådär Mortal Kombat-humor varje gång det händer någonting. Och det finns ju lite i ettan, men det som också, det finns ju en väldigt styrka i att han är inte med så mycket i ettan. Han är liksom det här lite dolda hotet som finns. Här blir han ju lite mer huvudperson, helt enkelt. Absolut. Mitt favoritmord i den här filmen och en scen som jag fortfarande får lite så här ont i vitala delar av kroppen att titta på, det är ju den här killen som ryker först, som är självmordsbenägen och inte får använda några knivar eller andra verktyg i verkstaden när han bygger sina figurer. Han blir ju då... Det är ju så bizarra mord så det går nästan inte att beskriva det. Men Freddy Krueger förvandlar sig till någon sorts marionettdockmästare i drömmen. Snittar upp den här killens armar och ben. Drar ut senor och blodådror. Och liksom får honom att gå i sömnen. För det gör han också. Ja. Så folk ser att han går i sömnen. Med uppskurna leder. Ja, men det är makabert. Och det är rätt så bra gjort. Ja. Och om vi ska fortsätta med den här grejen då med Freddys kommentarer och sånt, så börjar jag också här liksom att man gör de här filmerna med finurliga mod i tanken.
Mm. Alltså det känns som att det finns ett egenvärde att på ett sätt att mörda någon och säga en kommentar om det. Mm. Så är det inte riktigt ettan. Nej. Där är det med, där jobbar han med. Där är med en arbetare som effektivt utför sina illdåd. Det finns ett syfte i att någon ska dö bara. Nu är liksom serietidnings kul. Ja, alltså jag tror snarare att det är en fråga om att det går från gruvligt till garvigt. Mm. För vi får inte glömma bort de här fantastiskt spektakulära dödsscenerna i del 1. Alltså till exempel Johnny Depp blir nedsugen i sin egen säng. Mm. Och sen så... Det är inte kul. Det är inte ett skämt. Nej. Väl. Nej, ja, ja. Alltså det är makabert i överkant. Mm. Men det är ju aldrig fnissigt sådär. Det är inte en vignettartad inramning. Nej. Nej. Så det tycker jag också kommer mer här i och med trean. Just det. Man kan säga att i Dream Warriors här från 1987, där sitter Freddy Krueger-karaktären sådan den skulle komma att kommas ihåg. Kan man säga då? Ja, precis. Mm. Men om vi ska gå framåt lite i handledningen i den här filmen, så är det ju så att den här Nancy då får hjälpa de här kidsen till slut. Hon lyckas övertyga någon läkare där att hon vet vad det är frågan om. Och då menar hon ju på att man kan gå in i drömmarna och bestämma lite grann. Mm. På tal om lucida drömmar. Mm. Mm. Så det blir ju något slags fantasy-inslag här. Ja, det är ju en lyckad blandning av fantasy och skräck. Och det här inspirerande persongalleriet, det påminner lite grann om man säger, persongalleriet i Sagan om ringen. Mm. Bara det att de här människorna inte är olika raser, utan de har olika typer av där, ungdomsproblem med sig själva. Ja. Det är någon dvärg och någon är ett snygg person och någon är råbarkad. Mm. En krigare och en magiker. Nej, alltså, det finns ju till och med. Ja, och så referenserna till Dungeons and Dragons. Mm. Mm. Ja, just det. De spelar det och så. Just det. Så de utvecklas som drag hos sig själva i drömmen. Som han tar sig i rullstol som är en rollspelare. Mm. Och sen i drömmen då kan han naturligtvis gå. Men han kan också magi som man kan använda emot Freddy. Mm. Ja, oavsett så tycker jag att Freddy Revenge är 1985 är mycket bättre. Det är ja. Nu är det för fin balans så, att ni, så kan jag inte säga. Nej. Den är inte mycket bättre. Nej. 5, 6, grab your crucifix. Thomas Birger Arvidsson. Mm. Varför ska man se The Dream Master 1988? Jag tycker man ska se den för att den cashade in mest pengar av alla filmer i den så kallade originalserien. Mm. Fram till och med 94 som kommer till. Mm. För att man ska få chans att ta reda på vad det är som gör att man cashar in pengar på skräckfilm på 80-talet. För det är inte tydligt för mig. Nej, du menar att det finns ett instrumentellt värde i att se den här filmen för att man då kan inhämta upplysningar om vad som säljer biobiljetter. Ja, i USA ett givet år. Ja, ja precis. Ja, för det kan man inte, menar jag på då. Nej, ja, det... men låt oss pröva lite grann. Vad tänker du själv? Vad är anledningen? Jag tänker att anledningen... Eller, ska jag inte lägga... Eller, jo, men kör svaret. Nej, men jag har inte svaret. Nej, jag tänker att anledningen till att den här sålde flest biobiljetter av alla de gamla filmerna, det är ju inte någonting som har med The Dream Master att göra, utan det beror på Dream Warriors. Att den var bra. Trean var bra. Fyran är inte så här superkanon, men det som kommer efter en succé säljer ofta med biljetter. Mm. Ja, precis. Visst, det är klart en anledning. Men, ja. Du tänker på så att varför drog inte tvåan in extremt mycket mer då? Eftersom ettan var ju större succé än trean. Var den det? Nej, det kanske inte var. Men säg då att franchisen sätter sig, att folk... Ja, nej, men visst. Det är ackumuleras fans på något sätt. Ja, precis. Mm. Kanske i det vi var inne på i trean, att Freddy är rolig och det är kulmod. Alltså att det funkar. Mm. Och det liksom breddar kanske publiken lite också eventuellt. Mm. Kan man tänka sig att det finns en annan effekt som är verksam här? Hade kanske folk allt mer pengar tror jag som är under 80-talet? Även unga människor? Gick mer på bio? Ja, men alltså det är sedan 87 år. Ja, Dreamcast kom 87. Ja, men tänk. 84. Ja, juppieran, alltså finansboomen där. Absolut. Ja, men det som jag gör att jag vänder mig mot det här lite grann då, eller, jag vill ju att den bästa filmen ska dra in mest pengar. Mm. Det kan du ju glömma. Mm. Här är det ju i princip tvärtom. Ja, men det är nästan. Tvåan ja, alltså, du är mer pengar än ettan. Ja, men, då, ja. Men det, och det funkar ju precis som du var inne på innan, att ettan är gör succé. Mm. Här kommer en helt ny idé, fan coolt.
nu kommer en film till med den snubben. Då drar han in med pengar för att folk går på bio. Alltså, så är det ju fortfarande. Vi pratade om The Nun ju. Fan, vilken dålig film. Ja, men urusel och dåliga recensioner och allting. Och vi går, Lennart har gått på bio en månad och det är fullt i biosalongen. Det är så att man handlar om Amanda Kruger. Ah. Det var egentligen A Nightmare del 10. Det finns 10 anledningar att se. Sen gjorde de Overlord och sen... Ja. Så köpte han J.J. Abrams upp allting. Ja. Ja. Nej, men okej, Dream Master. Ja, men och sen så... Det, jag säger det här också i... Inte upp till nu, utan även filmer som kommer efter den här. Där vi kommer ha några exempel som är mycket bättre. Eller så här. Här är jag väldigt svårt att förstå att den här filmen drar in mest i det här. För jag förstår precis vad du menar, att den följer upp en väldigt populär film, eller att man kan höja budgeten, eller att folk tjänar mer pengar. Men The Dream Master är ju den sämsta hittills vi har pratat om. Ja, men det får man ändå säga. Är den sämre än tvåan? Ja, de är väl likvärdiga kanske, de har lite olika kvaliteter. Tvåan är roligare. Man har roligare med tvåan och den är roligare att ha sett. Kan vi säga så? Men och sen så, ja, nu ska jag stärka dig i din poäng här då. Ja. För det som är lite kul med Dream Master, det är att den följer ju upp Dream Warriors direkt. Ja, och det blir ingen slump i det här sammanhanget. Nej. Vi har tre karaktärer från trean, varav två är skådespelarna från. Och Patricia Arquette hängde inte med, men hennes karaktär hänger med. Just det, hon fick bättre saker för sig. Ja. Och fortfarande är det så att de här New Line Cinema, Bob Shay, han är nu mera osams med Wes Craven. Har jag fattat rätt? Under den här tiden, ja. Ja, de gillar inte varandra. Nej. Och Bob Shay äger rättigheterna. Eventuellt inte supersoft snubbe. Men nu ska han casha in. Så de håller fortfarande på bara, men vi ska göra en film till. Okej. Okay. Så vid något tillfälle så träffar ju vem det nu är som har skrivit den här. Till slut liksom, för det är massa som skriver massa manus och de bara snor från varandra och sådär. Så då träffar de James Cameron vid något tillfälle. Så frågar James Cameron, ja, men hur ska han vakna till liv den här gången då? Freddy Krueger alltså. Och då säger den här personen att men det är en hund som kissar eld. Ja, och så vaknar han upp. Men det kommer ju med i manus såklart. Så det är... Och det kan man säga att det är en bonusanledning att se den här filmen. Det är ofta olika jönsiga anledningar till att monstret kommer tillbaka. Alltså ett mönsterexempel för när det funkar, det är ju i Jason Lives, från 13 del 6, där man har snott från, vilken film är det? Är det Blixen som slår ner? Ja. Ja. Är det Hammer Dracula? Ja, men det vågar jag inte svara på, men jag, alla fattar vad det handlar om. Ja, men det blir så att ja, skitbra kyrkogårdsscen i ösregn och så ett spett genom bröstet och sen slår Blixen ner och sen liksom lever han. Logiskt. Ja, men det är logiskt, men där finns det en annan fysikalitet till monstret också som måste väckas till liv. Det roliga med liksom konceptet Freddy är att allting är en dröm. Så bara, ja, men han dog i den drömmen för att det är nästan ännu lökare tycker jag hur han dör. Ja, men det är så här. Man har målt in sitt hörnet igen. Ja, men på sätt och vis kan vi målas ur det hörnet också med tanke på att allting bara, ja, men han kan inte förgöras. Så, för han kan alltid komma tillbaks. Och sen slutar, alla filmer börjar med en dröm sen slutar med typ att öppet slut också. Ja, men lite väl öppet ju. Det är ju en kille som man kanske hört namnet på tidigare, fast man inte är superinne på skräckfilm nu där. Och det är Finlands svenske, va? Renny Harlin. Kanske till och med, ja. Renny Harlin. Han är från Finland i alla fall. Och han var ju i princip hemlös fattiglapp i Hollywood. När han fick det här gigget mot alla odds. Gick vidare från den här filmen och gjorde Die Hard 2. Och när den här The Dream Master kom så uppfattades den som väldigt fräsch och färgstark. Liksom klippningen var modern, högt tempo, någon sorts MTV-estetik tyckte folk. Och den kanske inte har åldrats jättebra. Man kan ändå se att det finns någon sorts ganska fartfylld kvalitet där. Starka färger, starka kontraster, förbåda lite grann så här buffy fotot. Ja, och så är det väldigt ambitiöst gjord film, känns det som. Mycket liksom setting som har byggt upp många miljöer och jag vet inte om det är Renny då, eller Renny som har, alltså det är mycket surrealistiska inslag som är rätt så häftiga tycker jag att se.
När hon flyger in i bioduken och blir en del av den. Så här, och de här trapporna, de här omöjliga vinklarna och sånt där som de håller på att jobba med. Samtidigt som det känns som att återigen är ett pusslande och många åsikter. Och, alltså de vet inte vad de ska göra, men de bygger upp någonting och sen ska de förstöra det. Och sen bygger de upp någonting mer och sen vet de inte riktigt vad innehållet är och vad det ska leda till. Det känns det ju som. Så känns det verkligen. Men på sätt och vis kan jag tycka att det känns som ett ganska kul sätt att tänka på att man har gjort filmen på det sättet. För liksom börjar man kritisera den för ett liksom svagt manus eller liksom look. Och alltså manuset är ju skit. Ja, men såklart. Finns det ens liksom? Nej, men exakt. Men man ser att här har man jobbat på manus medan man har filmat. Ja. Alltså jag kan ingenting om hur man gör film, men jag fattar att det är bäst ifall berättelsen sitter så man vet man ska gestalta. Det är rätt kul att se att, eller jag tänker på så som vi utsattes för att göra film när vi var små typ. Det känns som att det är den typen av filmskapande fast med pengar. Det är folk som inte riktigt vet vad de gör. Alltså det här byggts upp från noll på något sätt. Och så äger de rättigheter till Freddy och så börjar komma in pengar. Och så bara, men vi kör. Vi ska bara göra film. Och så har man vissa saker att förhålla sig till. Freddy, alltså Robert Englund blir mer och mer superstjärna. Han ska skoja. Det ska vara sjuka mod. Och sen behöver det inte vara så mycket mer. För nu ska jag säga att det kommer in en karaktär till. Tillsammans med de här kvarvarande Dream Warriorsarna från trean. Och hon kan absorbera egenskaper från hennes kompisar som dör. Så hon blir en dream warrior, obviously. Så hon ska liksom utmana Freddy i drömvärlden. Det är lite för svagt. Samtidigt som man kan få en eloge för att de tar det framåt. De gör inte samma sak igen, utan de är på väg eller liksom framåt i någon slags story. Även att det är ett ointressant spår. Ja, alltså, men kontentan är väl att man ska titta på den här i första hand för att den var framgångsrik på sin tid. Eventuellt är det en tidsspegel, eventuellt är det ingenting. Eventuellt är det bara ganska snabb klippning av en up-and-coming utländsk regissör som råkade få leka lite grann i ja, men och det här är den tidens mid-budget. Vi pratar om nutiden ibland, hur skräckfilmer från... Vi pratar om nutiden ibland, ja. Ja, men så här, I undantagsfall så... Ja, men vi är ofta bakom. Men jag menar, du vet, alltså skräckfilmer från nu, de senaste 5 år eller vad som helst. Vilka kommer finnas kvar och prata om som klassiker om 30 år? Det är ju inte de filmerna som har cashat in mest. Nej. Inte nödvändigtvis i alla fall. Nej. Eller inte gärna kanske till och med. Utan det görs hela tiden skräckfilmer som på den tiden är populära och folk tittar på dem. Passar in i någon slags dåtid eller nutid. Detta känns som en sån. Den satt då, det är som du var inne på också, MTV-estetiken. Det är ascoolt att se den. En hund som kissar eld och det zoomas ut snabbt och så blir det liksom ler stop motion grejer och sådär. Ja, det var bra. Det är kul att se. Och sen så tycker jag man kan lyfta body horror-aspekten här också. För det är någonting man har haft lite tidigare i de här morden. Men det är bland annat en tjej som förvandlas till kackelacka. Just det. Det är helt kul sånt. Det gör de rätt så bra. Och så den här pizzan i slutet med köttbullehuvuden som Freddy Krueger äter upp. Och det är så jävla idiotiskt att man bara, men den här idén finns, okej, kan man bygga det? Ja, men det kommer kosta asmycket. Ja, men bygg den här pizzan nu jättestort, så lägger vi skådisarna där och så sticker de upp sina huvuden. Eller liksom, det är så himla dumt. Alltså den där dåliga idéer, den var på något sätt ännu sämre under 80-talet när man var tvungen att bygga den här skiten. Jag måste ju få lyfta in då dåtidens favoritdrog, kokain. Det är ju den typen av driven. Jag tror att driven. René Harlin han visste precis vart pengarna skulle gå. Det var inte en flygbiljett hem till Helsingfors. Nej, det var det inte. Nej. Han dejtade Gina Davis ett tag, visste du det? Nej, men jag vet att han regisserade ju min lite sådär guilty pleasure favorit Long Kiss Goodnight med henne. Ja, just det. Men det var när de var ihop. Ja. Ja. Nej, men han fick ju, det här var ju hans entrébiljett in i någon sorts drömtillvaro. Vi tar och lämnar René Harlin och The Dream Master från 1988 där, eller? Ja, det tycker jag. Ett bra sätt att ta tillvara på julledigheten som stundar är ju att konsumera litteratur. Och det kan man göra i ljudboksform, bland annat genom att logga in sig på bookbeat.se och signa upp ett konto där.
Skriver man också in vargtimmen i rabattkodsfältet så får man göra detta gratis i en månad. Vanligtvis så får man 2 veckor gratis. Mm. Men med vår hjälp då får man en månad. Och detta ger då oss en symbolisk avkastning för att kunna göra vargtimmen ännu bättre i framtiden. Så där kan ni gå in och läsa alla A Nightmare on Elm Street till exempel. Nej, den finns inte skriven. Det är ingen litterär förlaga på de här ju. Nej, och tyvärr så ligger inte manusen uppe. Det hade varit kul annars. Som ljudbok, tänkte jag. Ja, Nej, men det finns en massa annat gött. Alltså det finns Lovecraft, Susan Hill, John Avid Lindqvist, Stephen King. Allt möjligt bra. Mm. Sånt som vi gillar att läsa på fritiden här i varje timme. Bookbeat.se och bara kör. Då så vandrar vi vidare i den här Elm Street-franchisen. Mm. Och jag undrar varför hela friden man ska se The Dream Child från 1989, den femte filmen. För att den där Alice från förra filmen är gravid och hennes ofödda barn kommer fram, Freddy. Ursäkta mig. Jag läste här Thomas sammanfattning om filmens handling. Det är inte anledningen. Den här filmens handling är fullständig skit. Alltså. Det är helt otroligt. Nej, man ska se den här filmen för att det är en av få skräckfilmer riktade enbart till ungdomar som gör bruk av Rosemary's Baby-bebis-motivet. Mm. Och där tycker jag att jag ser en intressant dold moralisk pekpinne som jag inte kan förstå att inte någon annan amerikansk Hollywood-producent har varit intresserad av att exploatera tidigare eller senare. Är det abort du pratar om eller? Nej, men alltså hela det här att det är farligt att bli gravid, det är farligt att ha sex, man ska inte hålla på med sånt här utanför äktenskapet, det kan straffa sig och så vidare. Hela det är klustret av liksom rigida, bombhögerkristna värderingar. Så är det ju, men samtidigt för du säger ungdomar och visst det är ungdomar, men samtidigt så ser jag den här filmen som lite vuxnare, alltså man har gått fram lite i ålder nu, just för att det berör graviditeter och sånt. Ja, men det är inte 12-åringen. Det finns ingen över 22 som tar den här filmen på någon som helst allvar. Nej, men ungdomar, men du menar ju att det inte är någon som över 12 som tar 4 på allvar. Nej. Nej, men det är klart att det är ungdomar, men det är ju lite, liksom, det är lite vuxnare motiv skulle jag säga än de här tonårsdrömmarna som är Dream Warriors till exempel. Mm, jo, men det får man ändå säga. Ja, men det är intressant. Alltså, det är spännande ändå. Om vi säger alltså den här målgruppen då, tonåringar, säger tonåringar, kärlekspar, går på bio för att det är härligt att börja tillsammans och så vidare. Mm. Att det inte finns åtminstone ett dussin sådana här skräckfilmer om graviditet och att det kan vara farligt och sött och så vidare. Mm. Det är konstigt. Vi har det som Rosemary's Baby och sen ingenting och sen The Dream Child och that's it. Sen kom liksom The Eye 2. Men jag tror att det anses, alltså det, ja, det skulle i så fall vara att en någon slags mellanålder, för jag tänker på att det kom en hel del filmer som gjorde sak av problemen med att skapa familj så att säga, alltså familjebildningsskräcken finns ju, men det är det är ju för vuxna, alltså då har man ju barn på 10, så det som du säger, det har missats lite grann det där. Mm. Gissningsvis så finns det, men det är väl ofta att det görs sak av sex. Mm. Alltså man kommer väl inte fram till en eventuell graviditet, utan det kanske ligger i sexets natur att det är farligt bland annat därför. Just det här är den naturliga utvecklingen av det gamla slasher-motivet. Ja, det kan man säga. Ja. Mm. Det är fortfarande 80-tal också, för det är väldigt, väldigt sent på 80-talet. Ja, senare så har vi nästan inte. Men var det tydligt där att det handlar om Alice från förra filmen? En tjej som heter Alice. Ja, men det är ju det handlar om. Och hon har ett barn i magen. Hon fattar inte varför hon kan se saker fast hon är vaken och sådär. Mm. Så visar det sig då att hon är gravid och att det här barnet naturligtvis drömmer. Och det gör att hon kan se Freddy, helt enkelt. Det var nog inte bara kokain de här manusförfattarna sopade i sig. Nej, men det kom ju tyngre droger också, troligtvis senare på 80-talet. Mm. Vad tycker du om den här filmen egentligen? Nej, men vet du, tusan. Alltså, på något sätt så tycker jag att den här och The Dream Master till exempel, de håller typ samma kvalitet. Mm. Det finns vissa inslag som det här som vi raljerar lite kring. Mm. Med Freddys, eller de roliga moden och att han
eller att det börjar med en dröm och att Freddy säger catchphrases och sådär. Mm. Det finns ju alltid att falla tillbaks på, och så ser man också på de här filmerna, tycker jag. Mm. Ja, men det är inte jättekul och det är inte så uppseendeväckande de här skojmoden längre, utan men de finns där som någon slags fortsättning på den här mytologin eller den här världen, så att säga. Det är ju ingen som film är inte så jäkla bra. Alltså det är det är jättesvår franchise att hålla isär filmer på, tycker jag. Ja, alltså skillnaden mellan den här och fyran och första halvan av sexan, det flyter ihop, ja, för min del. Och det är väl att de faktiskt går ihop också. Nej, jag vet inte vad jag ska säga att jag tycker om den här. Jag tycker att det är den absolut bästa hittills. Nej. du är fullständigt oberörd av den här filmen, säger som det är. Ja, men jag försöker komma ihåg det, så jag tänker på de här minnesvärda morden. Den är bra. Han på motorcykeln. Ja. För det finns ett body horror inslag här också som man går vidare med. Det gör det. Och det tycker jag, det ser riktigt bra ut, tycker jag. Mm. Det var ju tydligen, jag vet inte, jag fick se ganska mycket av det nu när jag såg det senast. Men det var väl bortklippt ganska mycket av det, tror jag. Just det. Mm. Den här blev illa åtgången i censuren i många länder. Men alltså, frågan är om inte det var ännu rörigare produktion för den här femman än för fyran. Mm. Alltså de hade ingen aning om vad det här skulle handla om. Nej. Men de hade ett antal vignetter, det är mitt nya favoritord. Men alltså någon sorts, det här ska hända i den här scenen och det ska se jävligt spektakulärt ut. Hur vi kommer dit, det är för någon annan lösa. Mm. Men det här ska vi göra idag. Och det innebär då att vi har, alltså de här morden då, de kommer genom vänner. Och det känns som allt krut ligger på att de ska se och låta. Men att det som binder ihop dem då, och det som man brukar betrakta som det väsentliga i berättande medier, det är... Nej, men det är inte intressant. Nästan inte närvarande. Nej. Men det är intressant i sig, tycker jag, att man bygger på, ja, de här idéerna, som du säger. Ja, vignetter, jag tar till med det direkt. Ja, men bra. Men man bygger sets, liksom, och så har man en idé med ett mod, mer eller mindre, som är jävligt dyrt att göra. Och så har man inte någon aning om varför det sker och sådär. Nu upprepar jag dig. Ja, men det tyder på att du har lyssnat på vad jag sagt. Min absoluta favorit bland de här spektakulära morden, det är ju serietidningskillen som på något vis blir indragen i sina egna serierutefantasier. Och där skulle man väl kunna ge lite cred till filmen i det, att de blir lite självmedvetna när de lyfter det här serietidningsmotivet så långt. Så han sugs in i en serietidning och är liksom en superhjälte och sådär. Du menar eftersom både fyran och femman i princip ser ut som en serietidning? Ja, precis. Mm. Och att det är samma publik. Mm, just det. Kanske. Den här är regisserad av Stephen Hopkins. Ja, han gjorde ju Rovdjuret 2 sen. Ja, det är väl ingen kanonfilm heller. Nej, men den är ju ändå... Den är väsentligt mycket bättre än den här. Ja, men om man tänker på regin då, att då faller den nog tillbaka väldigt mycket på manus, som du var inne på. Ja. Du ska berätta det här nu. Okej, men då måste jag ju... Då måste man ju säga någonting, eller stå i manus, då måste man ju bara visa det här. Ja, det är något intressant, jag kan inte riktigt komma åt det nu när jag tänker på det, men alltså hela sättet att bygga en franchise på, vad i helvete, på med den jävla ungen som föds fram. Ja, men det är ju bara för dumt, det kan vi inte prata om. Men alltså, jag tycker någonstans att det är lite grann, alltså de absolut största rockbanden, alltså vid varje givet tillfälle i historien, i alla fall under andra halvan av 1900-talet, så har det funnits ett band eller två band som har varit de störst. Man kan göra vad som helst. Mm. Mycket sällan så har de varit störst samtidigt som de har varit bäst. Mm. Utan det går alltid jävligt snabbt utför. Och det är lite samma sak med de här filmerna. Om vi säger Rolling Stones. Mm. Hur fan kan de skivorna från 70-talet vara så dåliga när de... Alltså de var ju kings. De kunde göra vad som helst. De kunde allt, visste allt, hade råd med allt. Mm. Och så gjorde de skitskivor. Mm. Det är lite grann samma sak här. Ja, men då det tycker jag är en intressant tanke. Men då tänker jag, för det är ganska tydligt vad Rolling Stones, att de var störst och bäst och sådär. Mm. Men om man liksom, vad är det som är störst och bäst? Jag tänker att det är liksom Freddy. Det är idén om monstret som finns i drömmarna. Ja, men den ekonomiska apparaten är störst och bäst. Ja, men det är den väl inte, tänker jag. Eller jag menar, vadå, det är inte... Du får låta som att det här är den största filmen som kom ut 89. Nej, men jag tänker på de här, alltså, att just de här skitfilmerna blev så framgångsrika. Mm. Okej, okay, ja. Ja, men i sin egen lilla bubbla då. Ja, nej, men i sin egen lilla serie. Ja.
Men jag förstår vad du menar med att man tenderar att urvattna sig själv. Ja, men jag tycker att det är en fascinerande dynamik att man tappar det väsentliga innehållet på vägen till maximal exponering. Mm. Det går inte att behålla det. Nej. Och visa någonting briljant för hela världen. Nej. Utan vid den tidpunkt när man har hela världens uppmärksamhet, då producerar man bara smörja. Mm. Och det är dessvärre giltigt för den här franchisen. Men det känns nästan som att de har fattat det. Ja, eller är det så men det blir ingen som brydde sig någon vidare om den här berättelsen. Så här, nu ska vi gestalta det här, den här underbara tematiken. Det sket man ju. Ja, herregud. Frågan är vem som brydde sig och om vad. Men Bob Shea och pengarna, det är en faktor. Det är tydligt. Stephen Hopkins och hans egen karriär. Ja, för det kan man ju säga att det är ganska många som får igång sina karriärer här. Mm. Ja, alltså Johnny Depp och Patricia Arquette och så vidare. Alltså det... Får inte tala om Wes Craven såklart. Nej, precis. Mm. Nu har vi skitit på den här filmen så i så många olika tonarter. Mm. Får jag ge lite bonusanledningar för att se den? Ja, det kan du göra. Ja. För att den bidrar med upplysande backstory angående Freddys ursprung. Här är jag säker på att vi får se ett antal mentalsjuka brottslingar. Get down to ja, it. För då var och då tänkte jag så här när jag såg det. Att nu blir det lite roare. Mm. Det är lite sepiga. Just det. Och det är lite svettigt. Och det är många män som vankar. Och en nunna. Alltså det är något makabert i den. Så jag tänkte att det här kanske de höjer liksom något slags allvar. Men det följer de ju inte upp riktigt. Nej. Det finns en ansats till en motsvarighet till Tim Burtons Batman-reboot här. Mm. Mm. En annan anledning som jag tycker är att man kan se den, eller som jag vill förstärka efter att ha skitit lite grann på filmen. Det är att det är ganska, jag har kul när jag ser detta. Jag vet inte om det framgick. Nej. Det finns någonting kul att se del 5 i Elm Street-franchisen. Mm. Ska jag ta ner på jorden igen då? Mm. Man kan se den här filmen för att förstå vad dålig skådespelarregi är. Mm. Alltså inledningsscenen och den här scenen runt matbordet. Så jag vill liksom ta bort de människorna på jordens yta som är med där. För att det är så skränigt amerikanskt och dåligt. Vid det här matbordet så sker väl ett spektakulärt mord. Ja. Där han tvångsmatar någon. Seven style. Ja. Ja men det är ju... Ja men det fungerar. Det är kul. Det är det jag menar och det är det jag har kul åt, så att säga. Ja. Vill du ha fler anledningar? Jag vet, 12. Vad kan jag fortsätta? Ja. För att förstå vad set piece betyder. Vet du det förresten? Nej. Set piece. Ja, men vi säger så här. Någon har en idé om att... Ja, men i en scen, då ska det vara en kille som växer ihop med sin motorcykel. Mm. Ja, okej. Okay. Ja, men då behöver han ju åka jävligt långt i en scen. Mm. Ja, visst. Men vi har liksom en motorväg här och... Jag skiter i vad det står i manus, men det måste leda till att han sätter sig på en motorcykel och sen åker väldigt långt medan han växer ihop med den. Mm. Det har vi en set piece. Vad är piecen är idén? Alltså... Ja, alltså idén om så här, miljö plus händelse lika med spektakulärt. Mm. Jag gör inte filmen om inte den här grejen är med. Nej. Om vi säger Terminator 2. Ja, men det ska vara ett så här stålindustri där den här roboten bara smälter. Mm. Och sen så kommer en bil med flytande kväve. Och då frysande is. Mm. Ja, men skriv det då. Ta det. Mm. Men jag förstår vad du menar. Ja. Det här är ju bara en samling sådana. Ja. Det är det jag pratar om när jag säger settings. Att man bygger upp miljöer. Ja, just det. Slutligen, en uppriktigt menad positiv grej. Mm. Man ska se den här filmen för att den innehåller en ganska intressant om än inte särskilt väl gestaltad moder-son-dynamik. Så Freddys mamma, huvudpersonens ofödda barn och så vidare. Så det finns någonting där. Men, vi ska, men de glömmer ju, alltså de slarvar ju bort det i det här. Jo, det gör det, men det vi kan förtydliga är att hon stöter ju på sin son som några år i sina drömmar typ. Mm. Så hon skaffar, alltså den relationen finns ju, det är inte bara ett foster i magen. Mm. Kan vi förtydliga då att alltså hon har ju en relation till det barnet. Mm. Typ. Mm. Ja, men det går väl tillbaka lite grann på den här, de lite äldre ungdomarna som den här filmen riktar sig till. Ja, precis. Ja, men den här måste man ju se. Vi lämnar den nu. Ja, alltså ni märker att det blir ett uppskruvat känsloläge här när vi ska prata om den. Vi kan inte hantera detta. Seven, eight, gonna stay up late. Varför ska man då framhärda med A Nightmare on Elm Street-serien efter del 5, The Dream Child, och se del 6,
Fred is Dead, The Final Nightmare från 1991. Jag tycker det räcker med att veta att Alice Cooper är med som vårdnadshavare till Freddy. Det är bra. Det är anledning nog. Ja, det är det verkligen. Vet du vad jag inte gjorde när jag såg den här filmen? Nej. Kände igen Alice Cooper? Nej, men det är ju kul. Ja. Han sa ju det att jag är gärna med, men jag vill absolut inte spela mig själv. Eller min, ja, mitt alter ego på scenen så att säga. Utan han ville skådespela. Mm. Och då lyckades han ju med det. Det gjorde han verkligen. Jag räknar mig ändå som ett stort Alice Cooper-fan. Och tycker nog att det är världens, genom alla tider, intressantaste artist. Mm. Men boomar den. Pinsamt. Ja. Det är en ganska bra scen. Kul att du är ärlig. Ja, men för det kan vi ju kanske komma till. Men det blir ju ännu mer backstory här. Mm. Nu var det inne på 90-talet. Mm. Eller med tystnad har kommit. Mm. Och franchisen, det gick inte så bra med The Dream Child, rent ekonomiskt. Nej. Fyra är jättebra. Och då tänkte de att nu kör vi bara. Mm. Så byggde de set pieces för alla pengar i femman. Och så gick inte så bra. Och så tänkte de att nej, men nu måste vi locka tillbaks publiken. Mm. Och då gjorde de igenom att döpa filmen till Freddy's Dead. Vill ni se Freddy Krueger på vita dukarna en gång till så får ni komma nu. Mm. Typ. Lite desperat återigen. Och det är liksom, där börjar idén. Sen så börjar man traggla på manus och sådär. Mm. Den är regisserad av Rachel Talalay. Hon har regisserat Tanker från 95. Ooh, rolig film. Jag tänker på min flickvän från tiden. Att den var liksom hypad på något sätt. Det var en sån här grunge-film. Ja, men precis. Det är väl exakt vad det var. Och den här filmen, om vi liksom genast ska undvika att prata om Tank Girl. Ja, det kan vi göra. Ja, så är det här är alltså A Nightmare on Elm Street-franchisens intåg i. Det grungiga, persien genomlysta 90-talet. Mm. Det finns en 90-tals-flavor här. Som är tydlig, ja, men det gör. Som är ganska härlig. Ja, alltså jag tycker att den här piggar upp. Mm. Jag tycker att den har fått till en ganska kul idé. Mm. Springwood heter ju staden eller byn. Yes. Elm Street finns. Alla kidsen i hela Springwood har dött nu. Mm. Jag vet inte om detta ska utspela sig någon slags... Jo, men det är någon slags framtids... Nästan dystopi. Det utspelar sig 1999, tror jag. Ja. Ja. Men då har alla barnen dött där. Och de vuxna som finns kvar lever i någon slags masspsykos. Mm. Men det är ingen guldidé, är det inte? Det är ingen guldidé, men jag gillar vad det är. Gör med filmen sen så att säga. Mm, mm. Men av någon anledning så är det några kids som beger sig dit och som lockas dit och drömmar utifrån och sådär. Så man kommer till den här lite knäppa stan då. Mm. Det är en ganska snygg scen där när det är ett så här tivoli typ eller en marknad. Mm. Så bara går det runt massa desillusionerade vuxna. Mm. Och det blir så här skumt. Och då tänkte jag så här, det finns en liten Twin Peaks-vib där också. Mm. Vilket inte är en slump. Nej. De har sneglat på den succén här under arbetet. Ja, det är så. Saken, mm. Ja. Jag har ju svårt att prata om den här filmen utan att hoppa direkt på det som jag tycker är det absolut mest lyckade. Och det som gör att den här filmen... Alltså det här är min favorit av de uppenbart dåliga. Alltså 4, 5 och 6. Ja. Mm. Ja. Och det är alltså tredje aktens den här Hellraiser-aktiga resan in i Freddys psyke och minnen. Mm. Det är en väldigt bra idé och det är obegripligt att det ska dröja till del 6 innan det händer. Ja, både och. På ett sätt tycker jag att det är begripligt för att jag hade den tanken också fast lite med andra ord sådär. Mm-hmm. Och tänker på så här, profilering och sånt där, att det blir väldigt intressant. Ah, inte minst i film och inte minst om en lammen tystnar. Alltså att det blir ett sätt att förhålla sig till seriemördare och sånt där. Mm-hmm. Mer allmänt utbrett. Så det blir intressant här att, eller det känns som att det är först nu man fattar att man kan göra så på ett bra sätt. Ja, just det. Men att den här exploateringen av Freddys barndom och så vidare. Det är en effekt av 80-talets FBI-crime-våg. Ja, och som i sin tur ledde till att man gjorde film på det. Och därför kommer 91. Man tystnar och så vidare. Mm. Just det. För man får ju se en del ganska psykologiskt rimliga... upplevelser i Freddys barndom och ungdom här. Mm. Dels att han är djurplågare. Mm. Klassiskt första tecken på en psykiskt... check. Ja. Sen att han har problem med fadersgestalten, Alice Cooper. Mm. Check. Ja, definitivt. Och det som jag är mest förtjust i, det är självskadebeteendet. Att han sitter och
skär sig själv med en rak kniv. Ja, men han är perfekt. Det är så jäkla välfunnet. Mm. Nej, men absolut, det är rimligt. Men vad gör då den typen av psykologisk inblick i den här antagonisten Freddy Krueger? Det är där jag... Det gör väl inte så mycket annat än att grunda den här filmen i något sorts freudiansk rimlighet. Mm. Vilket rimmar med hela seriens bärande drömmotiv. Mm. Och det räcker för mig. Så, alltså, sen, det är väl trevligt att veta någonting om att Freddy Krueger, liksom Michael Myers, hade en risig barndom. Jo, absolut. Och det känns, men den typen av skildringar känns ju alltid som att de är till för att man ska skapa sympatier med mördaren. Mm. Det är faktiskt synd om Freddy Krueger. Mm. Men vet du vad? Alltså, vid det här laget så har ju Freddy Krueger tagit över den här franchisen fullständigt. Absolut. Han är ju stjärna, hjälte och blickfång. Mm. Jag tror att det är det som är anledningen till också att man gör så här att nu, alltså, man bjuder publiken på en inblick i... Nu får ni veta mer. Nej, jag tror att producenten förstår att det är Freddy Krueger som är intressant här. Mm. Gör vad ni kan för att belysa den karaktären från nya vinklar. För gör man det mot att man skapar sympati för en antagonist, det är positivt egentligen i sig. Även här finns det några sådana minnesvärda mord. Ja. Åtminstone den där med hörapparaten fick jag ju berättat för mig. Eller sådär. Mm. Mm. Jag kommer inte ihåg när. Ja, men ett annat sånt där spektakulärt mord som också har en spektakulärt dålig punchline signerad Robert Englund. Säkert improviserad. Säkert en fanfavorit. Och ja, jag vet inte ens tänka på. Men det är ju tv-spelshoppandet. Mm. De här Stoner-killarna. Mm. När Freddy Krueger sitter och spelar tv-spel. Mm. Det är så jävla dåligt. Jag sitter med min sambo, drack några bärs. Det är lite kul. Mm. I sin uselhet så fnissar jag motvilligt. Det måste jag medge. Mm. Men du skrattar ju åt det. Ja, men jag hävdar alltid att det går inte att säga så. Nej. Kan vara meningen. Jag vill att det här är en sorts cynisk humor som... Ja, men nu tror jag inte att det är det här. Men det känns som att det spelar ingen roll. Alltså, man kan tycka att man står över en viss humor för att man skrattar åt det. Men det enda man vill med att skilja den humor är att man ska skratta. Och sen varför, alltså, det är ren skillnad egentligen. Fast när Freddy Krueger säger great graphics, då tror jag att, alltså, 1991 så var det helt unheard of hur kul det var. Absolut. Jo, jo. Och de där töntorna som skrev det. Men de skrev det för att du skulle skratta. Ja, men jag tror att de själva tyckte att det var... Ja, kan ni tänka er där? Han säger så. Han tycker att det är kul med tv-spel. Nej, jag vet inte vad folk... Man känner igen det också när man säger så själv när man spelar, att det är bra grafik. Men jag hävdar fortfarande att det är inte spännande. Det är deras syfte att man ska skratta. Nu skrattar jag... Ett skratt är ett skratt är ett skratt. Lite så. Mm. Ja, men alltså, det spelar ingen roll varför jag skrattar. Eller det skulle vara att försvara mig onödan. Jag tycker det är kul. Mm. Det är mitt problem här. Om du som lyssnar också tycker att det är kul, skriv inte till varje timme. Vi skriver till dig. Så vi lämnar skitfilmerna. Freddy's Dead blev inte någon toppensuccé, även om den har sina poänger. En trevlig sak som hände efter att den här filmen hade kommit ut, det var att Bob Shay och Wes Craven blev sams. Mm. Och Wes Craven började jobba på ett nytt Freddy Krueger-projekt som skulle komma att heta Wes Cravens New Nightmare och släppas 1994. Till viss beröm från kritikerna. Mm. Mm. Jag ställer frågan. Alla väntar på att få höra svaret på. Varför ska man se den här? För att det är skräckfilmshistoriens sannolikt mest kreativa återuppväckande av ett bottenkört varumärke. Mm. En del i överenskommelsen som Wes Craven gjorde med Bob Shay, yes, var att han skulle få rättigheter till Freddy Krueger. Mm. Säger man inte franchise egentligen? Också om, alltså, prylarna. Merchandise är det jag tänker på. Merchandise. Mm. Ja. Så han fick väl också lite vilja att väcka upp den här. Mm. Alltså göra någonting av detta. Och kanske in. Jag tänker på att man döper film också till Wes Cravens New Nightmare. Mm. Ni som blir besvikna och har varit besvikna ett tag. Vi har inte haft Wes Craven med oss. Men det är jävligt. Skitsur i 10 år.
Ja, men man har blivit besviken några gånger kanske. Ja. De senaste fyra då, eller vad det är, fem, sex. Ja, men nu är han tillbaka väldigt tydligt. Och vi kan väl fördjupa lite i på vilket sätt det här är en kreativ återuppväckning. Ja, men alltså den här filmen spräcker ju den vanligtvis självklara gränsen mellan fiktion och fakta, fantasi och verklighet. En gräns som man ändå har lekt med under hela filmens gång om man pratar dröm, verklighet så att säga. Ja, men det har du gjort. Men inte i relation till skådespelarna och deras verkliga liv och levande och så vidare. Nej. Alltså här spelar Heather Langenkamp från den första filmen sig själv. Mm. Hon heter Heather Langenkamp. Hon är gift med en specialeffektsmakare. De har ett barn tillsammans. Freddy Krueger, som har blivit en så populär karaktär i en rad skräckfilmer, spelas av hans kompis Robert Englund. Han är på väg tillbaka i en ny skräckfilm som Wes Craven håller på att jobba på. Meta. Det är meta, så det bara skvätter om det. Det är mycket mer meta än till exempel Scream. Ja. Det här är någon sorts förlöpare till Scream, men den är inte mycket mer avancerad i fråga om den här postmoderna manipulationen av. Men för det som är intressant också är att Heather Langenkamp är ju inte för många i alla fall någonting annat än just Nancy. Nej, så nej. Hon blir väldigt, alltså, det ekar ju tomt i min hjärna. Men jag menar, det studsar lite. För att tolka vad du försöker säga. Ja, jag tackar. Att man blandar ihop de två personerna. Alltså skådespelaren, den skådespelaren och Nancy. Exactly. De tre går rundgång. Hela filmen. Och jag vet inte om det är riktigt tänkt att det ska vara så. Jag kan inte hennes karriär, men vi har ju inte sett henne i någonting annat väl. Nej, och det finns väl inga speciellt stora ansträngningar att visa någon annan sida av henne nej. I den här filmen heller. Nej, så det kanske är skickligt gjort bara. Mm. Men hon är ju för mig lite orimligt ängslig inför hela sin situation. Mm. För då tänker jag att amen, Nancy förstår jag när hon blivit vuxen och det som hände henne i ettan. Du hade förstått det lite mer. Du har rent intellektuella problem att förstå själva poängen. Ja, men... Nej, men förstår du vad jag menar? Ja. Alltså, du gör ingen karaktärsbeskrivning på Heather Langenkamp. Nej. Direkt, utan... Ja, men det här är hon som är med i den filmen. Mm. Och det är det enda vi vet. Och nu är hon ihop med en och har ett barn och är jävligt ängslig för de filmerna. Mm. Alltså, det blir lite så här... Det blir ju lite Nancy över hela den grejen. Ja, det är lite långsökt. Ja. Men då kan man också tänka på att det finns ju någon sorts kollektiv myt kring skräckfilmsskapande. Att nej, men det är ganska risiga villkor för många skådespelare. Framförallt de kvinnliga. Mm. Många regissörer är ganska hårdhänta och otrevliga. Mm. Och om man var med i en slasher i början av 80-talet, då kan det gå ganska tufft till. Mm. Det finns väl också lite inbäddat i filmen att hon får lite mamma skam om någon sköterska eller sådär, att du visar väl inte dina filmer för barnen, att hon är lite så ansvarslös bara i det att hon har gjort den här smörjan så att säga. Just det, att det har varit nästan traumatiskt att vara en del av den just det. Mm. Det är lite snyggt, men sen ska vi säga att hennes ängslighet ligger också i att det ringer någon till henne och låtsas vara Freddy. Just det, och det är väl kanske egentligen det som hon är rädd för då. Mm. Visst, den här filmen är väl utan vidare minst tredje bäst i serien. Ja. Alltså ettan är givetvis bäst, Dream Warriors är kanske näst bäst, den här är kanske näst bäst. Ja, jag. Alltså den här, när man har tittat på Freddy's Dead och sen slänger på den här, det här blir jag så sjukt taggad, det är så jävla gött att se. Första halvan. Ja, precis, första halvan, verkligen. Mm. Men det är också rätt att man tycker att man får en inblick i Robert Englunds liv. Skrattar inte åt mig nu. Du menar att jag inte förstår det här. Mm. Och det är inte riktigt. Mm. Men det är det som är gött ändå. Ja, alltså, jag vet ingenting om Robert Englund. Nej, men, och nu jag vet knappt hur han ser ut. Nej, och nu är det jättekul när han går jämte Heather. Ja. Och snackar om hur det var att spela in. Det betraktar jag som i princip autentiskt. Ja. Alltså på allvar. Det är den enda input jag har på honom. Mm. Mm. Exakt. Men det är skitbra. Alltså den här filmen, den är inte dokumentär på något sätt. Men på något jäkla sätt så lyckas Wes Craven upprätthålla illusionen. Mm. Och även liksom när han liksom går omkring och är skitnödig i sin lyxvilla i Malibu. Och berättar väl Heather Langenkamp om, så här, ja men nu börjar jag drömma igen. Och det här manuset blir ganska tufft att kläcka. Mm.
Då tänker jag att ja, men på något sätt så är det, var, det är så. Mm. Det var... Ja, men han snurrar väl lite om också att vissa historier blir för starka och påtagliga. Mm. Då kan det som då lever historien sitt eget liv. Mm. För vi skulle komma fram lite till här också, vad är det som gör att det blir en skräckfilm till slut? Det är väl någon sån här, en kraft som har använt historien om Freddy Krueger som en vässel för sin egen ond, kan man säga. Mm. Så det finns någonting mycket djupare och ondare som bara använt sig av Freddys karaktär. Och där någonstans börjar det eventuellt spåra lite grann. Ja. Jag tycker att det är mycket intressantare med Heather Langenkamps eventuella psykiska problem av att ha blivit traumatiserad under inspelningen av en klassisk skräckfilm än att Freddy Krueger är en sorts kosmisk ondska som, så att säga. Men samtidigt så, utan avslandring, så knyts det säkert ihop. Alltså det blir ju rätt så kul spänningar mellan det som händer och det här manusarbetet som finns. Och att hon ska vara med i den här filmen och filmen kommer tillbaka och spökar. På sätt och vis, hennes man dör ganska tidigt. Mm. Och i en krock då, vi vet ju att han har blivit slicead av Freddys hand och så vidare. Mm. Men det är ingen annan som vet. Kan man säga att det finns en metafysisk, liksom snurrig dimension i den här filmen. Och så finns det en ganska jordad och konkret eller så här faktafiktion mässig del av filmen. Ja, det kan man göra. Den där faktafiktion konkreta delen av filmen är ju helt suverän. Ja, det andra, men det är liksom början. Första halvan. Mm. Asbra. Vi ska säga att John Saxon är med också som sig själv. Självklart. Vilket också är härligt. Mm. Och där blir det ju konstigt. För när han är med så då är det helt omöjligt att hålla isär tankarna. Mm. Så här, är han hennes pappa och skådespelare att han inte är det? Eller vad? De blir ju typ släkt under inspelningen. Ja. Men sen börjar hon ju yra om karaktären Nancy också. Hon ser honom helt plötsligt som polis. Mm. Som han är som pappa i ettan. Ja, så det finns en inbyggd manipulation där. Ja. Mm. Och sen den här ungen då som hon har som beter sig konstigt spelas av samma unge som är Gage i Djursjukvården. Just det. I Djursjukvården så känns han ju bra. Här tycker jag inte det är en bra barnskådis. Nej. Jag fattar inte riktigt vad han håller på med ibland. Man kan ju fråga sig hur han mådde egentligen efter att ha spelat i de här filmerna. Eller, hans föräldrar kan ju inte vara jätteansvarsfulla människor. Kanske. Ja, kanske. Får du slänga in det. Ja. Nej, men det känns ju väldigt avlägset. Nu ska vi inte hålla på och prata om sina barn i sammanhanget inte passar. Men om vi säger att man skulle ha med sitt barn i en skräckfilm. Så, ja, den här och den här och den här scenen finns med. Mm. Vill du att ditt barn ska anställas här på sin ettårsdag? Ja eller nej? Ettårsdag, konstig ålder att säga i så fall, men... Nej, men hur gammal är han som spelar Gage när han spelar Gage? Är han typ 10 månader? Nej, minst 3 år. Tror du det? Ja, fan. Han kan inte gå ju. Han kan gå omkring. 10 månader ska knappt gå. 1 år bör man gå. Mm. Går för alla han redan, eller? Nej. 5 månader springer runt. Mm. Nej, men han är liten, men han är tuff. Nej, men han är några år, det vill jag hävda. Ja, lätt. Men det spelar ingen roll, för jag tänker, är du 1 år så är det lättare, du fattar ingenting. Är du 3 år så kan du få R för livet kanske. Mm. Men däremot så vet jag till exempel att ungen i The Shining, han fick ju inte se filmen och han hade inte en aning om att han gjorde en skräckfilm. Okay. Så det är ju mycket vilket ansvar regissören tar. Mm. För det han, killen här, om det nu var i den här filmen, då på tal om oansvariga föräldrar, de hade ju så här... Visst hur de skulle få honom att gråta och sånt där. Just det! Och då kom så här pappa fram och bara, du, mamma har dött. Fan, och så att det är så här, 6-åring som vars mamma dör en gång i veckan för att han ska göra sin. Ja, nu tycker jag vi slår fast att det var oansvariga föräldrar. Mm. Ja, nej, men visst. Det kanske inte är så konstigt att man inte alltid hittar asbra barnsvårdare. Det är svårt att hitta personal. De slutar gå på lögnen också. Mamma har dött. Alltså, nu var man väldigt 5 så bara nej, det kan inte hända. De kopierar också Tinas mor från ettan här. Ja. Det är en tjej som dör på ungefär samma sätt i sjukhusmiljö. Men skillnaden mot mordet i första är ju att Freddy Krueger också syns i bilden här. Just det. Vilket gör att den scenen nästan förklaras. Just kan det, man tänka sig. Mm. Det här är en mycket bra film från skräckfilmskulturens mörkaste år. Kan man säga, va? Men, och sen så är det intressant att Wes Craven bevisar sig som skräckmästare. Mm. Han har idén från början, lanserar Freddy Krueger, idén om drömmonstret och så vidare. Hur briljant det är. Sen bara ser den här franchisen, skita sig själv i munnen. 6 filmer. Sen bara, men jag kan
Jag kan visa hur man ska göra om ni vill. Okej, så går han in och så sätter han det liksom. Mm. Det är ju... Ja, det är anmärkningsvärt. Ja. Sen gör han Scream. Sen gör han Wishmaster. Skit i den. Okej. Mm. Ja, nej, men du vet, engelsklärare. Mm, men självklart. Ja. Allt han har gjort har inte varit bra. Men han har, absolut inte. Nej, men han har fått till ganska mycket. Vi har ju ett avsnitt om Wes Craven. Mm. I varje timmens verkliga vagga. Mm. Avsnitt 2 eller 3, va? Mm. Det behöver man inte lyssna på. Det var ju precis när han är dött där. Mm. Vi har inte gjort några fler sådana in memoriam. Men det är svårt att planera. Är vi överens om att det här är en ganska bra film och man ska se det för att det är ett kreativt återuppväckande av ett bottenkött varumärke? Ense. Jag vill minnas att vi inte berörde Freddy vs. Jason från 2003 när vi gjorde ett avsnitt om Fredagen den 13:e franchisen. Nej. Förra sommaren. Nej. När vi tittade på den här fantastiskt underhållande dokumentären Never Sleep Again så betraktas ju dock den här delen som en självklar del av A Nightmare on Elm Street franchisen. Och det kanske är för att Freddy vs. Jason produceras av New Line. Mm. De som höll trådarna. Precis. Varför ska man se den här filmen? Jag tycker att man ska se den för att det faktiskt funkar. Mm. För nu är det 2003 och det är en versus-film. Och i mitt huvud så går det inte att göra en sån film. Nej. Vettig. Nej. Men till min förvåning så funkar det här faktiskt. Mm. Och jag tror att man kanske har lärt sig någonting i Dream Master och Dream Child och de här filmerna. Hur viktigt det är med ett gediget manus. Trial and error. Ja, men för här har man tydligen jobbat extremt länge på att få till ett manus. Mm. Typ sen den första filmen. Ja, så kan det vara, precis. Mm. Alltså idén har ju funnits, alla vill ju se det här. Mm. Så är det ju. Men hur ska man få ihop det här? Mm. Och då tycker jag att de gör det så briljant för att det känns som att den här typen av filmer kan... Vi pratade till exempel om vad är det, Frankenstein vs. Wolfman. Mm. Där handlar det ju om... Det gör... Nej, men det handlar inte om de två karaktärerna. Nej, utan det bygger upp till att de möts lite grann. Mm. Så att vi gör det här med. Men det jag tycker om med den här filmen Freddy vs. Jason är att man sätter premissen tydligt i någon så här försnack. Mm. Det här kommer inte vara bra, du kommer inte gilla det, men nu river vi av det här plåstret. Mm. Freddy har ingen kraft för att han kan inte... Det är ingen som är rädd för han är som han är bortglömd. Mm. Så han kommer på det briljanta redan att åka ner i helvetet och hämta upp någon idiot som kan mörda. Mm. I Elm Street. Det är så de säger. Det är så han fruktansvärt dåligt. Freddy Krueger säger detta. Skit, ja. I had to go to hell and find out. Mm. Så hämtar han upp Jason från helvetet. As you do. Och så börjar han mörda. Mm. För att folk ska bara se på... Jag bara spelade igen. Ja, spelade igen. Men då känner jag så här. När det är sagt och så börjar filmen. Då är det premissen, då är det klart. Då är det där förväntningar att köra dig i botten. Ja, det är det med också. Kan bara bli positivt överraskad. Ja, men så är det också. Mm. Men att krysta fram det där i någon utdragen, liksom hur de ska mötas och varför. Och de ska flytta stan Springwood till Crystal Lake. Och... Ja, men eller ännu värre, om någon detektiv så här ska luska reda på varför de ska mötas. Så att det kommer som en point of no return halvvägs. Nej, men så det tycker jag faktiskt... lyckat grepp. Mm. Alltså idén är så pass... Idén kan inte bli bättre eller sämre. Nej, men idén är vad det är. Nej, men Freddy vs. Jason, det är precis vad det är. Ja. Det kan ingen säga det om. Så då är det bättre att bara riva av det plåstret och så sätter man den. Och sen då så får vi se kids i övre tonåren typ som hamnar i kläm. Men det är en annan sak som funkar här och det är att de är okej, de här. The kids are all right. Exakt. Vilket band var det som hade en låt som heter det? Var det Thin Lizzy? Ja, men det är inte relevant heller. Det är någon som vet den. Ja, men jag kommer inte ihåg en enda karaktär från den här filmen. Jag såg den ju inför vårt VS-avsnitt. Men grejen är så att de inte är så minnesvärda, kan jag inte säga. Men du, alltså, det är många 2000-tals skräckfilmer. Slash de här lite dussinaktiga liksom, high-concept-skräckfilmerna, man säger. Mm. Där jag nästan hatar karaktärerna. Mm. Och det, jag kan fortfarande sätta fingret på det. Men nej, men det är min default-inställning. De är lite för nära en själv. Ja, men... Nej, men alltså, i den märks att
ofta om vi säger en slasher från år 2000, det finns inte så många, men det finns några stycken, så är Final Destination. De idioterna som är med i den, det gänget då, de liksom ser ju ut som och lyssnar på samma musik som de man hatar när man gick på gymnasiet. Jag såg inte det. Jag tror att det är där skon klämmer lite grann. Ja, men sen tycker jag också att ibland kan vara lite väl tillrättalagt och snygga människor som lite överklassmänniskor sådär, som känns allmänt osympatiska. Det kommer till i nästa film, till exempel. Just det. Här finns det någon, såhär, någon snubbe med jeansjacka som är intagen på mentalsjukhus, hans brorsa och dött. Alltså någon såhär socialfall som känns lite intressant. Alltså på den nivån så att det funkar, säger jag nu. Jag säger inte att det är ett svinbra persongalleri, men det är 2000-tal och det funkar. För jag ger dig en bonusanledning? Ja. Du som lyssnar. Ja, du lite med mig. Ja, men jag, det är till alla. Jag skulle säga att det här är den filmen som det är det närmaste vi kommer den ultimata pojkrumsdrömmen. Alien vs Predator är all ära. Men det hade man ju fått från serietidningen Thriller och så vidare. Freddy vs. Jason, det var ju en fantasi som inte hade näring i någon... Det fanns ju ingen serietidning. Nej. I alla fall inte i Sverige som exploaterar den här. Nej, drömidén här. Och det är som du var inne på där från första filmen, att snacket började. Det vill jag minnas att vi pratade massa gånger om. Hur skulle det gå i den fighten? Och varför och så vidare. På sätt och vis så verkar den här filmen också i vissa stycken vara gjord av 12-åriga pojkar. Ja. Men det... Det är vad det är. Det är nästan exakt vad det är. Men det gör ju också att den här filmen... Den, man får ju exakt det man vill ha. Alltså spektakulärt våld. Och inte minst när Freddy och Jason slåss. För de kan ju liksom puckla på varandra som två zombies. Eller så det gör ju ingenting att... Det flyger blod åt alla håll. Nej, exakt. Det är ju serietidningsmonster de slåss. Ja, och de har varit ganska trogna de här karaktärerna också. Jason är Jason, inte så att han börjar snacka eller sådär. Och han har sina mamma-issues och sådär. Och så vi får ju liksom lite smått och gott från båda världarna. För Jason är ju då ute i det verkliga livet. Det vakna livet så att säga. Och kommer liksom brinnande in på en teknofest i ett majsfält. Och fullständigt macheteslaktar. Men det är ganska bra öst liksom. Och samtidigt så ligger någon och sover i en buske och drömmer fram Freddy. Så det är ju, man får ju liksom valuta för pengarna. Ja, härligt. Det fanns ju planer på att inkludera dels Pinhead, men också Ash från Evil Dead i det här manuset. Det gick inte för loss rättigheter till någon av dem, men en idé angående Ash var att han skulle vara liksom protagonisten och hjälte i det här triangeldramat. Idén med Pinhead var att Freddy och Jason skulle fightas i helvetet. Och så kommer Pinhead in i bild och säger: "Gentlemen, what seems to be the problem?" Det hade varit något. Alla fyra hade velat ha en film. En sorts gangbang. Freddy vs. Jason vs. Pinhead on Ash. Vem är den här filmen för? Förutom 12-åringar. Men på sätt och vis så tycker jag att den lyckas fånga upp lite grann vi som ändå såg de här när vi var unga. För det är alltså, den här filmen är ju inte framförallt gjord för en ny publik, utan den är gjord för oss som har hängt med. Just det. Det blir totalt obegripligt att komma in utan förkunskaperna här. Ja, exakt. Vilken mardröm. Men så görs det ju ibland. Kanske inte Versus-filmer just, men en remake som vi kommer till snart. Kanske inte främst, kanske främst för oss som har hängt med från början. Och det är den mest inkomstbringande filmen i serien. Med mycket god marginal. Jo, det är det. Och det speglar väl suget som har funnits bland vuxna pojkar sen 1984 att få se det här. Naturligtvis är det en hutlöst högre budget också. Men det säger sig självt. Det var det. Jag ska säga att Bob Shay och de här såldes ju, köptes ju loss från New Line. Alltså vi alla känner till New Line Cinema idag. Men det är ju inte vad det riktigt var då, utan det är ju en del av Time Warner. Time Warner. Precis. Ja. Och Bob Shay är ute ur leken. Han fick nog en annan slant på vägen ut. Men bara så man är med på den. Just det. Alltså nu görs Freddy vs. Jason och den New Line Cinema i den formen. Där man cashar in kanske, jag vet inte vad, 40-50 miljoner kanske. På den här filmen.
den andra typ av filmskapande som gör så här. Svin, okej. Okay. Ja, alltså på tal om Rolling Stones 70-tals skivor. Mm. När flest tittar så är det knappast bäst. Men ser inte det här lite, är inte det här nästan så att det ser lite bättre ut än mycket annat till 2000-tal? Amerikansk. Jo, alltså det kan jag... Det är klart att den blanderade toppar och sådär på polisen. Och så, men det är inte riktigt det här ultraglammiga, tycker inte jag. Nej, jag har svårt att minnas så här i detalj. Alltså det jag minns från den här filmen, alltså det är att det är så fruktansvärt våldsamt på ett härligt sätt. Mm. Alltså medverkande, ungefär som att spela Mortal Kombat. Mm. Man sitter och garvar, fast det är hemskt. Men det är coolt och härligt. Vi lämnar den här då? Ja. Då är det så att 2010 så görs det en remake. Den är från 2010 och då undrar jag sig, varför ska man se den? För att den gör allvar av den mörka botten hela filmserien bygger på. Det vill säga barnamord och pedofili. Mm. Vilket är accentuerat i den här filmen då. Mm. Nu är vi drygt 20 år senare. Och man kan göra och säga och visa andra saker. För en bred biopublik. Mm. I övrigt har jag svårt att komma på några solida anledningar. Nej, men jag har några stycken faktiskt. Ja, men sure. Ska jag säga. Mm. Musiken är bra. Steve Jablonski. Mm. För det som han har gjort bra här är ju... Ja, det är en förlängning av det som du sa. Att de tar det här på allvar. Mm. Så när man ser introtexterna av Steve Jablonskis sobra liksom, klassiska filmscore spelas upp. Då blir jag rätt sugen. Mm. Du ska säga att jag ser de här i kronologisk ordning. Så jag har ganska nyligen sett The Dream Child. Mm. Ja, men du förstår. Mm. Här finns något. Ja, men här tar man lite på allvar igen då. Mm. Allting faller tillbaka på samma allvar. Men att det är lätt när man gör en remake på en sån här figur som Freddy Krueger också. Mm. Att det ska bli... Den här självmedvetenheten som nästan är ofrånkomlig. Den blir nästan alltid humor. Mm. Men även det har man lyckats gå emot här. Och vi ska också säga att här spelas inte Freddy Krueger av Robert Englund för första gången. Mm. Utan av Jack Earl Haley. Vilket tror jag är den absolut... Nej, kanske inte. Men det är en ganska stor anledning till att folk är kritiska. Mm. Det är inte samma Freddy Krueger. Nej. Här är en snubbe som ser brännskadad ut på riktigt. Mm. Och eventuellt är lite mer genuint vidrig då. Mm. Men sen så är det ganska långt in i filmen som man får känslan av att han kanske är oskyldigt bränd. Det är några jävla femåringar som ljög om eventuellt då om vad han höll på med. Det är en spännande dimension. Så hämndens fog förändras lite där. Mm. Och då var du inne på det här som vi pratade om första filmen. Att det var lite ologiskt för att föräldrarna har, jag vet inte hur de har gjort det, men de har gjort så barnen har glömt bort det där. Mm. Så de vet inte om, men ni har inte känt för ni har aldrig träffats förut, men så hittar de så gamla kort på dagis. De är alla vi känner. Ja, men ni har liksom stött bort de här hemska minnena och så vidare. Ja, det där med bortträngning. Det finns en del psykologiska poänger här som är väldigt intressanta. Mm. Just det, när du plockar ut russen ur kakan så blir jag lite mer vänstämd i den här filmen då. Det som jag minns av den här, det är att det är så alltså alldeles ovanligt dålig personkemi mellan huvudrollerna. Det är ju nästan så att det blir liksom obekväm stämning på konstigt sätt. Mm. Sitter och skruva på sig när man ser dem. Sen har man läst efteråt att Rooney Mara funderar på att lägga ner skådespelarkarriären efter den här. Mm. Och så jag vet inte om det blir en efterhandskonstruktion, men att hon nästan inte vill vara där. Mm. Liksom on set. Men då känner jag också så här nu när jag såg den. Fan är det med henne? Du gör en stor skräckfilm. Gillar läget. Mm. Sura för det liksom. Nej, men felkastad kanske? Ja, men kan ju anstränga lite för de här pengarna du får liksom. Mm. Jag tycker inte den här är riktigt så förfärlig som jag tror jag sa att jag tyckte att den var. När pratade jag om den här förresten? Det var i remakes-avsnittet. Ja. Men det är ganska intressant då i vilken kontext man ser filmerna. Då sitter jag och tittar på ettan, originalet, som tittar på den här. Mm. Då blir jag sur på denna. Nu tittar jag på Dream Child, Dream Warriors, Freddy's Dead. Mm. Med mer då, och sen den här. Mm. Ja, men fan. De tar det på allvar. Och, ja, vi ska inte ens börja tala om Rolling Stones 80-tals skivor. Nej. Men det var också en fråga om vad man har lyssnat på senast. Och sen ska senast också bli en kritik till den här filmen då. Mm. Det
som man skulle kunna jämföra med Freddy vs. Jason. Den här filmen ska man tänka på, den är ju gjord för en helt ny publik. Mm. Det är ingen som ska veta någonting om Freddy när man ser den här. För, och det får ni också kritik för, såklart. Det handlar ju om det här monstret och varför det monstret finns och hur det beter sig och vilka lagar och regler som gäller med drömmar och sånt. Mm. Jag menar, det är ju ointressant för alla oss som har hängt med i franchisen egentligen. Mm. Men ser man förbi det lite grann så har det ju ett stabilt monster i en liksom, eventuellt ännu mörkare film. Än till och med ettan kanske. Mm. Ja, kanske. Ja, men det är mörkare är det nog. Ja. Alltså den här är ju, den utmärks ju av samma tyngd och samma allvar som många moderna varumärken som liksom ska rebootas eller göras om igen. Hörde du förresten att det kommer en mörkare Sex and the City till exempel? Ja, men det är det tycker jag att man har, det är den vägen man ska gå. Jag kommer ihåg när jag tänkte på Transformers. Ja. Var taggad av att det skulle bli film. Mm. Då tänkte jag att den måste vara också riktad till oss. Det är ingen som vet vad Transformers är. Det vill visa lekte med leksakerna. Mm. Och så är den till för 12-åringar. Jag blir så besviken då att man... Men det kanske är så det funkar med varumärken. Den ska liksom inte vara samma människor till lags så länge. Utan du får ett varumärke eller en franchise. Så får njuta av det liksom i max 10 år. Sen är det någon annan som ska ta över det. Ja, alltså i bästa fall så är det väl någonting som får med sig alla. Det föreställer jag mig ändå att folk siktar på någon. Alltså framförallt när sådana här high concept titlar lanseras, som vi säger. De tre senaste Star Wars-filmerna. Mm. Du håller med dig, men det är ganska nytt det där. Är inte det också? Det här är 2010. Det är den sista filmen man inte fattade. För nu tänker jag... Får vi nämna Halloween också nu, nya. Mm. Alltså det, nu är det fans som gör filmer. Mm. Som, du sitter inte någon så här skit när det är Bob Shea och håller på rättigheterna och bara ska casha in. Mm. Utan nu så finns det så här en självmedvetenhet. Av, eller som en, det finns någonting bra här och vi kan göra det. Det är Star Wars exempel på. Mm. Det är ju bara folk som kan. George Lucas, han är sjukt sämst. Mm. Han kanske är världens absolut sämsta regissör efter Michael Bay. Ja. Och så kommer fansen och gör film som är bra på det som de gillar. Mm. Det skulle jag vilja säga att det är ganska nytt. Ja, om det nu är så, eller om det är... Alltså jag tänker att det också är en sorts storytelling kring lanseringen av filmerna. Ja, men Denis Villeneuve i Blade Runner nu. Mm. Samma sak där. Christopher Nolans Batman är ju inte den så jävla ny då, men... Men det finns väl ingenting som... tala för att Christopher Nolan någonsin har brytt sig om Batman innan han... Nej, men det var ett dåligt exempel. Jag slängde ju något bara för att jag ville rabbla namn. Ja, men... Ja, men den här snubben som heter Blade Runner. Vad är det som tyder på att han är nyare med den här filmen? För hur filmen ser ut. Okej. Okay. Man har tagit vara på det som var bra, vad vi tyckte var coolt. Men kan inte det bara vara en cynisk ekonomisk strategi? Jo, men det är det alltid. Ja. Det kan man aldrig bortse ifrån. Nej. Men jag menar att den cyniska strategin tidigare i till exempel remaken av Terror på Elm Street var nu ska vi fånga upp de nya 14-åringarna som går på bio själva. Mm. Mm. Nu är det de vi ska rikta oss åt. Ja, men då missar alla dem. Mm. Men de här Star Wars, Blade Runner. Det finns fler, skulle vi vilja rabbla fler. Men Halloween! Halloween! Jag sa det innan, ja. Ja, men nu så, vi tror att det går att locka dem och de, ny publik och den gamla publiken. Mm. För att vi förstår vad det här är bra. Det är inget koncept som är bra om det inte tas tillvara på, så att säga. Mm. Fan vad otydligt det här blev det. Ja, men nästan, jag kan ge det. Vi kan helt byta spår. Ja. Många av mina elever pratar om hur bra nya Halloween är. Mm. Det är intressant. Mm. Den tillvarar då även 17-åringar. Mm. Jag är väldigt glad. Det förstår jag. Mm. Vargtimmen. Skulle det kunna vara lite kul nu att göra någon slags sammanfattning i och med att vi har gjort en sån här liten djupdykning i Halloween, Fredag den 13 och Nightmare on Elm Street. Mm. Ganska oövertänkt då. Eller har du gått omkring och funderat på det här? Jag ser att du har noterat några frågeställningar längs ner. Ja, men det var lite... Jo, men... För vi pratade om att man skulle lista de bästa filmerna. Så jag tror vi gjorde det med Halloween till exempel. Mm. Det känns lite ointressant. Inte ointressant, men självskrivet här. Mm. Ettan, trean... Mm. Ja, självklart. Klart. Ja, men det är inte så mycket att orda om. Däremot så kan det bli intressant att ställa de här till exempel antagonisterna mot varandra. Ja. För det tänkte jag på nu när jag såg de här filmerna. Hur häftig är Freddy Krueger egentligen? Bilden av honom är ju liksom mer påtvunget. Någonting man måste revidera när man ser det nu som äldre.
än till exempel Michael Myers. Så det är en väldigt konstig karaktär. Egentligen så är ju hela Freddy Krueger en vandrande set piece. Han kan inte ha klor, fattar du väl? Ja, men du får bygga. Mm. Så här, ja, men så här blev det. Ja, ja, fan, vilket fynd. Mm. Hur kommer du på det här? Ja. Det tar vi. Lite så. Han är ju ganska konstig karaktär. De andra är ju i princip realistiska och båda kör ju bara ansiktslösa. Men har inte de också hållit, har man inte hållit de andra karaktärerna mer alltså det är problematiskt med karaktär som pratar. Mm. För ja. Det är skillnad också. Just det. För både Jason och Michael Myers. De har inte en enda replik under 4 decenniers filmer. Nej, och det är så jävla coolt. Det är vinstlott. Ja. Så jag skulle säga då att Freddy är inte den tuffaste antagonisten av de här tre. Nej, det tycker inte jag heller. Alltså han har aldrig varit min favorit. Jag har alltid tyckt att han är lite för skojfrisk. Mm. Och det var kul då, kanske när man började bli bekväm och kolla på skräckfilm. Mm. För att man fattade att det här, som du var inne på tidigare också, att det här, det kan vara kul att kolla på skräckfilm. Mm. Det finns en humor i knäppa mord. Mm. Det gav man ju oss, så att säga. Men kanske inte så mycket mer. Mm. Alltså jag älskar den perverse Freddy Krueger. Alltså den här illvilliga och sadistiska Freddy Krueger i del 1. Mm. Men det spår ju snabbt. Mm. Alltså i trean så börjar det liksom gå för långt. Och sen 4, 5 och 6 som inte ens talar om. Jason och Michael Myers, alltså trots att det finns lågvattenmärken i de serien också, så håller ju de karaktärerna åtminstone stilen fullständigt. Alltså Jason lägger huvudet på sned där i 8 när han ser en neonskylt som ser ut som han själv. Mm. Eller det står Jason och sådant där. Mm. Det kan få oss att garva då. Ja, det är ju ganska smakfullt. Ja. Om vi jämför med, om vi säger att Freddy Krueger sitter och spelar tv-spel och säger att det är bra grafik. Det är ju bara för dumt. Mm. Ja. Det är sätt. Mm. Men hur står filmserierna mot varandra? Så vad säger du då? Jag skulle faktiskt säga att tveklöst den 13:e filmserien bäst. Ja. Den trivs på ungefär samma sätt filmserien igenom. Mm. Det finns naturligtvis hög- och lågvattenmärken där. Mm. Men det är, på det sättet det finns något bra så är det ungefär på samma sätt. Mm. Det har inte gått, det har inte stuckit på något sätt. Nej, fast Jason X och Jason Goes to Hell är fan inte bra. Nej, det är de inte. Fast det är det inte heller någon som tycker. Jag vet inte varför jag känner mig som någon. Nej, men du måste säga, för det lät kanske som att jag sa att alla filmer blir lika bra. Det tycker jag inte. Men som filmserie tveklöst. Du tänker att det är 1-8 och sen är det bra. Ja, men då är det så pass många filmer så att då blir det totalt. Nej, men så ja. Men däremot så tycker jag nu då att Elm Street-filmserien är bättre än Halloween-filmserien. Mm, okej. Som serie. Mm. Absolut inte enskilda delar. Nej. Absolut sämsta delarna som vi pratar om idag. Mm. Dream Child. Mm. Dream Master. Mm. De här. Jag har kul. Mm. Det finns något roligt i hur uselt det är. Om du jämför med de absolut sämsta Halloween. Mm. Jag tror 6:an framförallt. Mm. Jag mår liksom nästan fysiskt illa när jag tänker på den. Ja, men Resurrection är ännu värre. Väl. Ja. Jag vet inte liksom vilken nu. Jag kommer inte ihåg. Men det finns inget kul med det. Nej. Det finns ingen självmedvetenhet. Det finns ingen finess. Ingen så här positiv självmedvetenhet. Mm. Det finns ingenting. Nej. Och i nästan alla Elm Street-filmer så finns det lite stop motion med lera. Mm. Det finns något body horror-inslag. Det finns liksom en, så här, det här greppet med att nicka till. Mm. Tycker man. Fast sen, och det kan vara indikationen på att man är i en dröm. Mm. Det är så snyggt för att det fattar man ju. Att du kan uppleva någonting i så här mikrosömn. Mm. Om du slumrar till. Ja, just. Så kan du vara med om en händelse i drömmen. Och sen vakna så har det gått några sekunder. Alltså det finns någonting där som gör att alla Elm Street-filmer har i större utsträckning någonting kul. Mm. Håller du med om detta eller tycker du att... Men jag kan... Jag instämmer då lite grann för formens skull. Men jag skulle också kunna säga så här att förutom att alla Elm Street-filmer innehåller någonting som är kul, så innehåller de också, till skillnad från Halloween, alla någonting som är intressant och som man kan relatera till, sådant som man inte vet om sig själv och så vidare lite grann. Om vi säger, alltså Halloween, det är ju verkligen bara en sån här lägerhetsberättelse om en förrymd psykopat. Mm. Det är helt innehållslöst egentligen. Mm. Medan samtliga filmer, men också själva idén om Freddy Krueger, den är mycket intressantare. Alltså det här pågår i mitt undermedvetna.
en sorts arvssynd eller någon sorts jungiansk så här, skuld generations självskapande ondska hotar mig i mitt eget psyke. Mm. Det är ju så fruktansvärt bra idé. Ja, verkligen. Och så även de sämsta filmerna som ändå har det i sig är ju per definition intressantare än liksom, nummer X. Om den här förrymda psykopaten som ingen egentligen har, det finns inte ens en vettig förklaring. Liksom, varför dödar han folk? Varför ska han dit igen? Nej, och det hela är ju fullständigt orimligt och helt ointressant egentligen. Det håller jag med om. Men det som får ge Michael Myers också är väl i så fall att han att man vet så lite och får se så lite. Då räknar jag inte med remixen nu då. Mm. Men att han kanske är allra ondast. För han är mest the shape. Alltså den typen av otäckhet. Mm. Han är bara något jävla vidunder som bara vill mörda. Mm. Du får ingen anledning. Och det blir naturligtvis liksom obehagligt med det här. För, så du var inne på här lite grann då, så Freddy Krueger. Han har ju massa olika hämndmotiv i lager. Liksom generationer bakåt nästan. Mm. Och framåt. Vilket gör att han också blir mer komplex då och sådär. Men kanske därför han blir mer folkkär om han är det, det vet jag inte. Han var nog där då kan jag tänka mig. Ja, nej men alltså Freddy Krueger, folklighet sådär, ja. Jag minns att på baksidan av Okej sådär 1989 så kunde man köpa olika t-shirtar, sådär Metallica, Iron Maiden och så vidare. Och även en Freddy Krueger t-shirt, vit var han, kommer jag ihåg. Mm. Så pass out there var han ju. Det fanns ingen Halloween t-shirt. Däremot lite Halloween t-shirt. Mm. Jag ska bara säga en sak. Folk tror att vi har glömt. Mm. Men vi har fruktansvärt medvetet valt bort den här tv-serien Freddy Krueger's Nightmare som fan heter, som gjordes i två långa säsonger i slutet av 80-talet. Mm. Men vet du vad det beror på? Hur vi än skulle anstränga oss så skulle vi aldrig kunna komma på en idé att sitta se den. Nej, det finns inget i det. Jag skulle kunna säga en. Mm. Att i avsnitt 6 eller något, säsong 1, så är Brad Pitt med. Okej. Okay. För den som gillar honom. Ja, just det. Men det är inte anledningen att skriva om det ändå. Nej, det går inte. Men jag vill bara påvisa att vi vet att det finns. Just det. Ska vi lämna det nu? Ja, jag tror bestämt att det är dags att nästan önska god jul, va? Ja. Lucia natt. Den sänker sig snart över stad och land. Mm. Jag har med mig en julklapp till dig. Mm. Har du med dig en julklapp till mig? Tvärtom. Jag har inte med det. Då förväntar jag mig en mycket, mycket fin julklapp i vårt avsnitt om skräckåret 2018. Just det. Ja. Nej, det förväntar jag mig. Det blir julklapp nog att spela in med dig. Det tror jag kommer bli härligt. Ja. God jul, Thomas. Tack så hemskt mycket. Mm. Jag får ett zebrarandigt paket här. Yes. Jag funderar på om jag ska fota av dig här medan du öppnar. Kan du låsa upp din telefon? Ja, det tror bara du kan dra i den gamla kameran. Det här blir ju en sorts time-lapse-grej. Det ser jag. Här sitter Thomas och spelar. Jag vet inte om det är lite självupptaget att inbilda sig att det här är intressant att lyssna på. Så, Lars Instagrammar är ju alltid otroligt. Det är lite inspirerande av så här metamotivet. Ja, men precis. Okej, då ska vi se här. Här kommer något mycket fint. Det är en pocketbok. Det står stort och tydligt Ghost Stories. Och då tänker jag, nej, är det en litterär förlaga till en av årets sämsta skräckfilmer? Nej. Nej, då sänka blicken och så ser M.R. James. Nice. Som du har förstått är lite julfavorit för mig. Det är ju det. Mycket fin. Ja, det är inte alla. Alltså det finns ju, för det där är en Penguin-samling. Mm. Det är ungefär 30 stycken i den. Det finns ju en Collected Ghost Stories också som innehåller säkert dubbelt så många. Men jag tror att de bästa är med den där. Jag känner redan igen några titlar. Ja. Fast här är den lite utbroderad och heter Oh, whistle and I'll come to you, my lad. Just det. Och The Treasure of Abbot Thomas. Det här är fina, fina grejer. Ja, men jag tänkte att du kanske kan få till ett såhär julläsmys ute i Bottnaröd i julhelgen. Med den. Det kommer jag få med den här. Mm. Tack så hemskt mycket. Varsågod. Du får en mer nyårspräglad variant sen. Kommer du bjuda på sprit? Ja. Det kommer du få om 3 veckor. Ja. Mm. Trevligt. Ni får se till att vara med då. Vi vill uttrycka vår stora tacksamhet för att ni har hängt med hela vägen fram hit. Mm. Och vi kör på under nästa år också.
innan dess ska vi bara sammanfatta skräckåret 2018. Då blir det krönika och då har vi fluga och kanske kavaj. Absolut. Släpps dagen för nyårsafton. Det är en söndag. Fint. Ja, just. Då återstår det bara för oss att önska god natt och en riktigt god jul.